Och jag hade smält in i tapeten. Jag är lite besviken på mig själv att inte jag har någon rödig skjorta. Men jag skrev ju det. Jag vet, men jag äger ingen rödig skjorta. Har du inte någon sprudig skjorta då? Nej, jag har inte det. Varför funkar inte detta jävla spelet? Niklas, håll käften! Jag var tvungen att säga de magiska orden till Niklas redan första minuten. Trigga igång honom direkt. Ja. Oh, det är för att de här utvecklarna tänker... Dessa jävla polacker! Niklas, lugn! Vadå vehicle malfunction, alltså? Fick du Malfi på Bailey? Vilken? Jag fick Malfi nu, alltså. Jag drar och tar en kopp kaffe. Jag måste bara... Måste du stå i, mitt i rutan, som är den enda platsen man har när man ska in till mekanikern? Mekan? Kör lite framåt, Danny. Till en kaffe IRL, eller? Fan, tur man har kaffemaskin i bilen, alltså. Kör fram en bit så jag kan komma till verkstaden här. Ja, i box. Tor också. Ja, men Lyndi. Det är väl du som har den fula gröna lastbilen? Den stora gröna menar du den? Va? Vad ska du göra, Niklas? Den är för lång. Oh! Men gud, benet tar på tröjan. Ja, vad händer, Niklas? Vi har det i förrådet. I skruv. Ja, men kolla här. Ball. Ball. Bala, bala. Ej, fan vad fint. Ja, du. Ja, fy fan, nu har vi lite fler DLC-packs också. Oj, vad jag hade mycket damage. Gud. Fuck vad det är. Helvete. Ja, det ska bli väldigt roligt. Vi quicktravelade till Malmö, Niklas. Man fick en gratis sånt quicktravel när man startade upp spelet efter uppdaterat med lite DLCs. Ja. Jag har en skillpoint. Är det någon mer som har det? Jajamän, jag äger en skillpoint. Men Tim, hur är det då i 12, Tim? Level 11. Vi kan vänta. Ja, det gör vi. Jag ska kolla vad det finns för jobb från Malmö. Jag har ett jobb som går till Stockholm. Dit vill jag inte. Rostock låter bättre. 409 kronor kilometern. Jag har till... Du har fått allting på server på jävla... Vad heter det? Fucking jävla Lettland. För 418 timmen. Så 285 totalt. Ja, skulle vi inte ner till Frankrike, Rivieran, Spanien? Ja, det var ju det vi snackade om. Vi har, alltså jag har till, Iberico-gris. Jag har till Ålborg. Ja. 564 kronor kilometern. Var fan ligger Ålborg? Det är också, det är norra Danmark. Ja, det är det som är, men det är mycket panga. Jag har annars till Nuremberg 309 000 kronor totalt. 262. Oof. Det är ju så här dubbel. Ja, men då är det mer lockande med Rostock. Alltså det är ju 85 000 bara, men det är bara ner precis över gränsen till. Ja, sen kan vi åka därifrån nu. Ja. Men då fast travel jag till Malmö. Är du inne i konvojen, Niklas? Nej. Har du slöt på han på datan? Nej, jag var tvungen att fast travel för. Datan? Ja, men jag tror faktiskt det, Jonas. Att lastbilen drar mindre om man aktiverar eco-driving. Ja, som det är väl det de är till för. Oj, det här är tung. Det här är tung körning. Oj, jag är säker på att vi kan dra det. You're about to set for a heavy haul job. Review your current truck configuration to make sure it's up to the task. Klart vi kan ta den. Jag kan ta den i alla fall. Hur tung är den? Tusen. Minst tusen. Tusen typ. Vad kostar en öl nu för tiden? Tusen eller? Vad servern?
verkar inte ligga upp för mig. Ja, den är live i alla fall. Jag behöver bara köra och lägga på lite bensin på bilen här. Oh, det ska jag fanta mig också göra. Har vi också det kanske? Det var lite tojt nu pågår med bensinen. Ja, ja där är lid lågt så att vi kan väl ta lite bensin. Kanske. Har du en macka i över här borta henne? Ja, borta. Jag har här borta. Refresh. Retail oh, står en XC90 med en husvagn. Pff, drömmen. Där är den XC90, Danny. Ja, det blir väl det. Sån fullutrustad. Oh. Det går bra nu. En sån vi körde roadtrip med, som kostar 650 000. Ja, du. Jag håller på trottoaren så får du inte böter för rödljuskörning. Okej, okay. Där kom Niklas tillbaka. Han försvann för en stund där i kameran. Jag är lite halvlaggigt på Niklas cam. Han har hoppat till ett par gånger vad jag har sett. Har jag? No joke alltså. Alltså no joke. No hate, no joke. Ingen gula. No joke. Ja, yeah, precis. Fy fan vad här går i bensin på den nu. Har du uppgraderat tanken? Nej, men det hade gått mycket bensin sist vi körde. Är det ledigt i bensinmarken? Kom. Är det ledigt på vänstra? Headlight usage offense. Jajamän, slår igång lamporna, Kar. Ja, men för fan. Fuck off. Huvudljus. Huvud, axlar, knä och ljus. Vad blev det för DLCs? Nu ska ni få höra. Mm. Hela Frankrike, Italien, Portugal. Sen även ganska långt österut nu, så nu kan vi åka bort till Istanbul, Turkiet. Ja, den missar jag tyvärr till Niklas och Thor. Eller i alla fall till mig själv. Vi har hela Baltikum. Jag har inte heller den. Nej. Baltikum. Nej. Nere i Italien har vi nu också. Ja. Ah, Salty säger som det är här nu. Niklas är ju i Vov också. Det tål ju inte ditt nät. Sitter och men, fixar med auktioner samtidigt. Danny, behöver du bjuda in mig? Eller kanske Aeropackerna? Jag hittar inte starrar. Vi testar. Vi startade via Trucksbook. Är det det, Danny? Mm, nej, det tror jag inte. Nej, det tror jag inte. Invite to game. Rödljuskörning. Sluta. Invite. Fick du den? Invite. Nej. Då ska jag få en på Steam. Är det nu har jag tagit jobbet här, Thor, så du kan ta det också nu så börjar vi rulla så smått. Kan jag väl göra. Jag ska säga, jag skickar igen Niklas. Mm. Hur väg går den? To game. Skit ur det, Thor, nu tar vi den och så kör vi. Play game. Åh, nu. Åh ja, nu jävlar. Kom in. Input. Vilken grej då. Är det en sån jävla borr eller vad fan? Yeah. Detta delset är, ja, de är så jävla coola dessa körningar. Convoy Browser. Jag tycker det är så himla härligt att du blir så taggad av att vi ska köra någonting visst på släpet. Yeah. Ja, det glädjer mig. Kolla den. Länge som man fick ronka i hytten, sen är det dags. Fan? Jag har fått mail här. Hi boss, skriver de. Aj, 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 aj. Your overtime compensation is now. 44. Ursäkta. Vad vägde den till? 44 ton. Jag skulle inte rekommendera er att sakta ner uppförsbackarna. Okej. Okay. Den är lite baktung. Den har blivit lite baktung. Lite det var rädd för också. Men det ska dock gå. Då tar jag view and take same job. Take job. Så. I fan. Vad tungt. Det är lite lätt upp för här när man ska ut från Malmö också här. Jag ser Jägersro-masten här. TV-tornet. Det är väl där stasen sitter och ronkar om dagarna här för mig. Ronkestasen. Fan är... Malmö på kartan eller? Nej. Ja, men jag tänker vart jag ska för att plocka upp... Norr... vad fan heter det? Norrsken, ja.
No friend. Här vill jag inte stanna. Nej, jag kommer inte ifrån rödljuset. Nej! Är det för tungt? Var du putt eller? Jag har plattan i mattan. Jag kan komma och putta på det. Ge mig en knuff där bak. Problemet är att det står lastbilar i vägen. Fuck! Att jag ska prova att putta lite på det. Ser du hur det går fort och går för mig eller? Kör du bara förbi till istället så får någon utan släp komma och putta upp mig. Så får ni se till att inte stanna för detta rödljuset. Du. Om ni inte har en Mercedes. Jag kommer. Kom upp och knuffa på mig, Danny. Kommer du inte iväg, Poga? Nej. Aj. Är det bra med köringen? Jo då. Jag ska bara snacka med dig. Han killen sitter på bryggan. Ja, bra. Bra, Danny. Ja, men nu har han börjat lära sig det här sociala. Åh jävlar, du slickar den där jävla stolpen, Danny. Danny, jag ligger här med plattan i mattan här uppe, längst upp i backen. Gjorde så kom gärna och ge mig en liten skjuts där bak. Men hur svag har du egentligen? Ja, slut. Timman har väl 4 hästar. Ja. Ge mig en köpstad. Jag måste iväg och tanka. Se om jag kommer till. Och vi rullar. Nu är det rött. Den får vi ta. Vi måste komma iväg med lasten här. Tur det bara en kortis. Jag måste verkligen tanka innan. Ja, vi tankar bensin också. Ja, alldeles för lite bensin. Jag svänger här. Tack svänger för det. Höger. Vi syns i Rostock eller vad det var. Ja, jag är med. Hannover. I Rostock. Tänk på att ta jobbet bara innan det går ut. Annars får ni köra tummen ner där. Jag menar det också. Förlorad intäkt. Oh, ja. Fan vilken snygg hjälp. Ja det vet jag. Ja det vet jag det. Då måste jag köpa sådana blinkande lampor till lastbilar. Får man köpa med lampor saft, till? Saftblandare. Saftblandare ja. Åh jävlar vad det trycker på bakom här. Det är tungt att bromsa också. God, ja du, jävlar vad jag höll på, min hytt höll på att flyga till Nangiala här i rondellen. Ja. Var reda om er. Var inte reda, men var reda om er. Puff. Fy fan alltså, Filip Bob är chef, fan vad härligt. Och Alexander Ajerstam Lundgren, 71 månader. Äldre än mitt och Dannys barn kombinerat. Ja, det är helt sjukt. Sundsbron, helvete. Ja, en svår uppförsbacke. Ja, det är tidningarna i hytten. Nej. Där ligger lite lastbilstidningar och där ligger lite vuxentidningar i hyttsängen där va? Jag har en filt av vuxentidningar. Nej, jag har inga vuxentidningar. Jag kommer bara plattan i mattan här nu för annars tror inte jag kommer över bron. Vad händer om man måste ställa släpet på bron? Man kan väl ringa efter assistans tror jag. Ja. Det är väl genant. Ja, det... Då tar de mig till närmsta verkstad. Så får du börja om igen. då nollar de med ens progress. De tar ett skill point från dig. Fan, det kostar 29 000 liter att tanka full med bensin. Ja, men ta längst till höger när ni kommer genom tullen. Ja, för det är sån öppen. Ja. Öppet spår. Öppet spår? Och sen så gör jag en taktisk omkörning på högern här. I omkörningsfilen just för att inte förlora hastighet för mycket här. Och måste utnyttja sitt momentum. Det är bara lite vänliga tips till er. Ja. Tack. Jag lyssnar med ett halvt öra. Man har ju hästar med sig. Ja, samma. Ja, du skulle köpt en Mercedes, Tim. Dög inte min Volvo. Ja, jag är nöjd med Scania här. Alltså, den... Tim har ju... Snart är det... Tims regplåt är Volvorin. Va? Vad betyder det? Ja, det är en riktig... Volvo lika med urin. Det är en riktig klös i den. Det är klös i den, man. Sluta. Och inte borätas med mig. Jävlar vad han drog förbi där.
Och nu när man sitter här i lastbilen då kan man ju passa på att kolla sin hur det går på IG.com här. Ja, just det. Algo Trading Bots. Precis. Finns fortfarande chansen att testa på nu. I 45 dagar för 499 kronor. Man köper alltså en bot som handlar på börsen åt dig. Finns nere i beskrivningen av streamen här. Precis, det kan ju gå upp och ner. Och inte minst förra onsdagen, precis när streamen slutar, så blev det, det blev upp, det blev ner, det blev, what the fuck händer här nu? Det blev upp, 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 upp. Och sen så landade vi mjukt och gott. Ja, det blev bra. Och nu är det desto mer ner och ner. Ja, precis. Så det går upp och ner. Men om ni är sugna på och nyfikna på det där, så testa gärna Algo Trading Bots. Finns länkat i beskrivningen av streamen. Där har ni länk. Rätt in. Algo ASM heter paketet. Med tre bottar som man kan prova på. Ja, det är superspännande. Ja, är det någon här som sitter i streamchatten som har testat nu? Räck upp en hand. Oj. Det går upp och det går ner och det går hit. Danny, Stasen har en fråga. Hur funkar det med att ta avkastning efter en uppgång på Algo? Jo, men alltså antingen så låter man ju systemet jobba helt automatiskt och då löser den ju allt själv. Den gör ju riskbedömningen själv och så vidare. Men om man vill så går det ju att stänga systemet för att då säkra eventuella vinster eller minimera förluster. Men då avbryter man ju systemet och då får man starta upp på nytt via sin dator. Så man så känner bara så, fan vad det har gått plus. Nu vill jag inte chansa mer. Då kan man bara säkra hem sina 1000 lappar. Ja, precis. Hur mycket ska skattemannen ha, Danny? Ja, men det är ju, det löser man via IG sen. Då får man allt underlag till deklarationen. Så det blir ju vanlig vinstskatt på pengarna. På vanlig börshandel? Ja. Det är ju inte ett ESK-konto man handlar på, utan det är ett lite mer högre riskkonto som heter CFD. Där man liksom egentligen handlar med pengar dels som man äger, men sen kan man liksom handla för eventuell vinst också som man har byggt upp innan man har sålt. Så det är lite annorlunda. Högre risk, absolut, än alla andra tänkbara sparsätt. Så det ska man ha med sig. Använd bara pengar du kan förlora. Absolut. Sätt inte in dina mest värdefulla eller för stor summa sådär. Nej. Men man gör ju allting via en bank som heter IG.com. Så det finns guider där inne på Algo Trading Bots. Då håller han in i handen hela vägen fram med sina korta, koncisa. Jag skulle rekommendera att ha den på vid sidan av. Play. Gör exakt vad han sa. Paus. Titta igen. Så får man en ordning på allting liksom. Ja. Och sen så in på Discord-sidan som han har där också. Så finns det all hjälp med positionsstorlekar och sånt också. Vad det kostar att ta position och så vidare. Och så vidare. Är det insättningsgaranti på den? Får det väl vara? Det vet jag faktiskt inte. Men det är väl en stor jävla bank? Ja, det är nog en av de största i världen när det kommer till den typen av handel med så finansiella instrument på det sättet. Ja, ni får checka in ner i beskrivningen. Han är aktiv väldigt mycket. Mr. Algo, alltså Joshua, som har gjort bottarna. Ja. Går det för er då? Var är ni någonstans? Jag har 150 kilometer kvar. 108. 185. Klart att 125 här. Ja, som fan. Ja, men jag bara gasar. Tysk kvalitet. Så går du, BMW. Helvete, BMW. Det blir väldigt slingrigt om man svänger lite tvärt, har jag märkt. Det blev väldigt... Ja, när jag skulle köra av motorvägen där efter bron. I den runda med honom. Helvete vad den gungade. Ja, digga. Satt och digga i lastbilen. Det roligaste med Algo, det är ju när
man har mobilen i fickan och det bara och så bara, oh, kan det ha varit, oh, då har det tagit position, oh, nu har man något att följa. Och så byter den en stopplås, då vet man att det går fort. Ja. Men just nu så kan jag säga att på mitt konto är det 4 öppna positioner och 4 förlustpositioner just nu. Ja. Ja, det är lite... Så det är inte bara spik rakt uppåt. Nej. Ja, det blir ju liksom... vad heter det? Nu är ju börsen lite så här... I en så här... Den har ju varit uppe och nosat på höga siffror. Nasdaq och SP500 och sånt. Så att det är lite så... Studs ner, hopp upp och man vet inte, ska det gå upp, ska det gå ner? Det är verkligen så här, lite mellanläge just nu denna veckan. Lasten hängde med, fy fan. Ja, den avfarten var så spännande. Åh, fy fan, jag ville inte stanna heller för jag kände bara att jag inte kommer att komma härifrån. Så jag, fy fan, jag låg på genom den kurvan. Tur att jag kom möta, hade dött. Ska man åka lite färja också? Jag tror att jag bytte bromsar på min lastbil förra streamen. Tur jag servade innan jag åkte iväg med den här lasten, du. Ja, för jag var lite så. Bromsarna, de var möjliga att replacea. Så jag tänkte, vad fan, jag ska nu göra det. Tog till helvete. Alltså jag har ju råd till att köpa... Nu uppgraderat garage i Malmö, va? Just det. Men jag vill ju gärna ha råd till en ny lastbil. Så man kan bara byta ut lastbilen. Ännu större du? Nytt märke kanske. Nytt märke? Märkeslastbil kanske? Ja, alltså typ en LV eller en Gucci eller något sånt kanske. Fy fan. Du, Marcus, frågan där, om man sätter in 10 000 på botten, oh jävlar, kom du dra oss. Ja. Kör det allt själv med köp och sälj som man bara kan sitta och titta. Ja, så är det. Sen om du då sätter in 10 000 som botten ska köpa för och man sätter själv en storlek på hur stor position den ska ta. Mm. Gör den då en första affär som går förlust. Och då har du kanske inte tillräckligt mycket pengar för att den ska ta en ny position och då får man justera storleken på positionen. Så sätt liksom, vill man att den ska läka för 10, sätt in 12, 13, 14, 15 kanske. Ja, precis. Så att man har lite marginal så att inte den bara... Sen plötsligt så tar den inte en position för att du inte hade tillräckligt med funds och så missar du en härlig resa. Ja, det blev lite så för Theo ett tag när han... Ja, han blev så förra veckan också. För Theo? Aha. Jag skrev så, oh nu du. Och han bara, va? Va? Skrev han så, fan min är inte igång. Och det var den. Bigma. Det var den största. Alltså. Man får inte lov att missa ha igång botten om man har köpt den. Nej fan. I så fall kan det vara värt att kanske dela upp positionen i mindre storlekar. Så att man alltid vet att... Det finns lite täckning om i fallet. Men det är lite överkurs. Ja, det är det. Säga, vad fan ska man köra på? Är det bara rätt fram genom... Du behöver inte köra igenom de jävla bommarna. Utan du kan köra sidan om. Eller ni kan köra sidan om. Och sen så är det bara rätt in i båten. Exakt, Marcus. Det kan man göra. Ja, precis. Det går fint att göra det. Jaha, vad har ni hittat på idag då, Påga? Då har vi kört lastbil. Och jobbat dagjobber. Vi var iväg till Ikea en sväng. Fy fan. Fy fan. Skulle vi till Sjöstak? Ja. Algo tar ingenting per affär. Och du betalar, du hyr botten och sen så tar botten positioner. Mm. Och sen så är... That's it. Så det är liksom heller ingenting så att någon måste förlora pengar för någon ska vinna. För det är handel på börsen helt enkelt. Precis. Så att alla drar ju åt samma håll. Där är avgift på liksom så, öppna en position och stänga en position.
hålla en position under natten, men det är ju till banken. Till banken i sig, ja. Precis. Nu händer det grejer. Nu jävla bresen. Åh jävla. Vi har fått in nyanställda. Oh. 20 nyanställda. Fy för fan. Åh jävlar, har vi nog med bilar åt dem här då? Åh herregud, ska alla dem köra åt oss? Helvete, han bara släppte in dem från Arbetsförmedlingen. Precis, vi kan inte ta emot så många praktikanter på en och samma gång. För jävelen. Vi är inte klar med onboarding-processen heller. Satan. Jag har precis lärt mig backa, Bresen. Ska jag ha en Bresen. Valp här bredvid mig? Helvete. För fan. Ja, då sätter jag igång lite Lasse Stefans här inne. By blocked doors. Nej, det är inte Lasse Stefans. Nej, det är det inte. Men den är jag ska sätta igång när Olle Jönsson tolkar Auld Lang Syne. Oj. Minns det som igår, min vän. Här är man, ska du stå där, bror? Bresen, tack ska du ha. Ja, fan, ni får komma in på vår Discord nu, ni som fick medlemskap. Tack. Vilken radiostation ska man ha? Ja, det vet fan. Finns det någon bra dansband? Det borde det finnas. Så låt de sista ljuva åren. Just det, ljuva åren. De sista ljuva åren. Oj, jävlar, jag får ju... Jag ska lämna in den i tid ju. Lämna den först, slå igång radion, säger jag dum i huvudet eller? Och där, vilken. Oh, kom igen. Och så i. Jag kör bara om den här jävla kön till färjan. Oh, ja, de måste stå där och vänta som någon jävla idiot. Och där satt den backningen. Ja, du såg inte ens mig. Nej, jag är på väg in här nu ju. Jävla meningslöst att backa då. Du bara tryckte på enter när du kom in på området. Nej. Och den satt, fy fan, så fort gick. Ja. Fan vad ni är leja till mig. Så jag dör. Fy fan, Rostock. Jag behövde detta gavet. Tack som fan. Vart fan är vi på väg? Ska vi till Rostock? Ja. Vad fan ska jag ha det? 4800 kronor. Här, vet du. Nej, det här var... Jag körde rätt så lugnt hela vägen. Alltså ingen stress, ingen panik. Inte för snabbt, lugnt, sansat. Det var riktigt mysigt. Jag går precis förbi den gröna symbolen typ. Bara en fråga. Oh, yeah. Nej. Okej. Okay. Ja, du tog den lätte. Nej, jag backade in den. Sluta, jag såg det. Du körde rakt fram. Varför hatar du mig? Vad är det med dig? Varför ska du uppvigla? Verkligen, som en liten jävla uppvigla. Vad fan är det med dig? Jag vill bara... Ja, men nu släpper vi det. Nu släpper vi det. För det är så här, att jag har postpaket till Bremen. Jaha. 502 kronor kilometer. Oh! Var ska vi lägga... Vad har ni lagt? Alltså, long distance, high value, just in time. Vad är det man... 2-3 long distance. Vi kan skulle 4 precious cargo. Nej, value. Ja. 1 på fragile. Ja. Och 3 på just in time. Okej, okay, men då tar jag en i fragile då. Mm. Så, har du tagit det jobbet? Nej, men jag kan ta det. Kan jag få komma in också? Ni kan ju kolla om ni har något bättre. Ja, jag kan kolla. Mm, ja. Rostock. Ja, jag har ingen bättre. Bremen är bra, då kommer vi snö neråt. Ja, vi är på väg, det är rätt håll också. Vad sa vi, skulle till Spanien, Italien eller vart? Jag vill komma ner dit alltså. Hur långt ner i Italien kan man dra en vända ner i stöveln eller? Ja. Ner i klacken? La klacka. Hur ser det ut för din arbetsmarknad, Dan? Nej, jag ska bara få in... Annars ska vi köra levande boskap till Tallinn. Nej, vi ska inte upp dit. Nej, 502 kronor kilometer, det är inte dumt. Nej du, det är svårslaget.
Man ser ju ingenting på den här GPSen. Vad har det här gröna märket här? Oh, det gröna märket har ju blivit helt jävla osynligt efter DLC:n, tycker jag. Tycker du ibland. Tycker jag precis. Tycker du. Det var en backning där, nej, det var en backning det där. Nu kommer jag in med en till backning här, boys. Vart ska vi ha han? Vart du vill. Vart du vill. Visst du vill. Vart du vill, visst du vill. Från Rostock. Jag har en yacht, om vi vill, som ska till Bryssel. För 451. Bryssel, då kommer vi ju ännu mer åt rätt håll, va? Eller blir det lite mer bara rakt över? Ja, då kommer vi in till nästan Frankrike. Ja, ni får komma överens där. Det låter bra vilket som, tycker jag. Alltså, vi kör väl ändå via Bremen. Men det är klart. Vi avvaktar och ser vad Niklas hittar. Ja, vi ser. Ja, precis. Jag sätter och kollar på första avsnittet av den här dokumentären om Killinggänget. Jag blir sugen på att se alla deras kortfilmer. Grillad Killing. Ja. Ska vi sitta i soffan i Sälen och titta på någon sån? Det kan vi göra. Vilket gäng är det nu? Det är med... Killinggänget. Ja, men vem är i det? Johan Reborg och... Ja, just det. Robert Gustafsson. Henrik Schyfflott. Ja, för det är... Ida. Där är vissa sådana gäng som inte jag är 100% fan av. Men då det kompaniet är bra. Men jag tänker deras filmer är också lite roliga för att där kan det vara mycket, det behöver inte vara så överdrivet nu är det dags att skratta, utan det kan bara vara jävligt mörkt. Ja, precis. Där, är det fyra nyanser var, brunt? Varje gång jag ser Jonas Indy i den dokumentären så känner jag bara, det här blir mörkt nu. Ja. Och man vet vad han sitter och gör nu på Twitter hela dagarna. Men är det slutet av fyra nyanser brunt när de har kaminmannen med? Eller det... Jag har faktiskt bara sett... Kaminmannen är väldigt gammal. Men man kan titta på Tors på Tallinn en gång till. Den är så jävla... Den är hemskt. Kan vi inte se en liten film om manlig kärlek? Den har jag sett. Den är fin också. Den är väldigt fin. Jag har nog bara sett den och Tors på Tallinn av de filmerna. Men vad fan är... Vilken är det? De sitter i någon sån psykolog. De är typ fyra stycken som sitter runt ett bord. Det är fyra nyanser av brunt. Det är fyra nyanser av brunt. Han som har en porrgömma och häller fröst i sig. Jajamän. Eller Niklas, har du anlänt den? Jo, Niklas har parkerat. Jo, vad har vi för jobb då? Har du något bra jobb, Niklas? Ska vi se. Jag har... Ska vi ta på price per distance? Vad ska vi ta? Nej, bara rakt price, eller? Ja, det jobbet försvann precis för mig. Min så Marie, att... den finns kvar fortfarande. Expires Saturday... Sunday klockan 6. Så ska vi ta min för 370 000 totalt? Ja. Så. Gör det. Var börjar det är Rostock vi är i, va? Mm. Ja. Jag kör bort. Jag hade ingen som bräckte det. Det är lite synd ändå alltså, att Killinggänget var så tryhard att de bara gjorde en säsong av ni kan ju hänga Nile med. City till exempel. Ska vi se var vi ska någonstans. Det blev bara 6 avsnitt. Vi ska in till Rostock, till stället som heter Marina. Ja, kör dit. Nästan vid Rostock ävet. Där är jag. GPS. Ja. Jag kör efter. Men de gjorde ju Percy Tårar sen, så det var ju mysigt. Den har jag faktiskt inte sett. Ja, det var så väldigt inte. Bra. Inte? Nej. Då är det ju det vi får se. Ja, allting finns på SVT i alla fall, så vi kommer ta och ladda upp inför Vasaloppet med att titta på Killinggänget. Och dricka folköl i stugan. Det är fan drömmen. Det där är väl kolhydratsladdning. Ja, exakt. Det är ju inte någon farlig alkohol i det nästan. Det var så roligt för i min sån här mitt kostschema från PT så läste du redan när jag skickade till dig. Ja. Där har jag skrivit så: even though beer has a lot of kolhydrater, it's not suitable to drink too many beers the night before. Nej. Alltså, jag berättade för honom vad vi gjorde, hade som jobb, så var nu tvungen att lägga in den dagen där jag fick det schemat.
Hitta en byling, för fan. Vasaloppets historia också, ja, ja, ja. Men vi kollar på en dokumentär om Gunderna, var uppe sist. Ja, det var mysigt. Blev man ju inspirerad till att åka som han, Wassberg. En stav. Ja, ja, just det, Wassberg, så riktigt bred stans. Stil, kolon, lunsig. Åh. Fy fan. Big Rig FM. Jävlar, det skulle ju polis där också. Ja. Kör, kör, kör. Fick du botten, botten? Botten, botten, det var ju fan rött. Big Rig FM kan jag rekommendera om vi ska synka musik. Jag har 90s country hits. Ja, det här, Niklas. Ja. Oh, jävla polis, han kör om mig. Hallå, EPJ. Om du sitter på ledningscentralen så kan du hoppa in på kanal 2, har vi... Nej, jag körde för fan för gult där. Nej, precis när nosen gick över linjen så blev det rött. Nej, Danny. Det syntes långa vägar här bak i alla fall. Jag tycker det är för jävligt att man får 4000 för det. Ja, och sen så, jag menar pedofiler, vad fan får de? Ja. 3000 kronor om klappaxeln. Ja, eller hur? What about this? Det är det hela livet handlar om. Ja, men tänk om. Får ett gratis namnbyte och ny bostad och allting. Ja, av staten. De betalar din lägenhet i 5 år om du våldtar ett barn ju. Hallå. Hallå. Det har jag hört i alla fall, jag vet inte riktigt. Oh, jävlar du. Här har vi... Oh, Bullitsaj. Du talar om det. Har han bytt nick nu från bög-Jimmy till gay-Johnny? Eller något? Ska vi av Niklas? Mest troligt, ja. Han är väl dömd nu, så då får man bara säga det högt. Ja, men det tror jag. Han har väl flyttat hela skiten. Mm. Av här igen? Ja. Jag håller efter dig, Tor. Ja. Ska vi av direkt? Nej, jag har GPSen på. Oh, shit. Jimmy Besse. Vad konstigt det måste kännas att vara kompis med en person som åker fast för den typen av brott. Konstigt, ja, det är nyckelord. Ja, men jag menar, alltså, tänk, man har en barndomsvän som vissa var till honom. Och bara så, vad fan? Bara tänka tillbaka på olika situationer man har varit i med den personen. Du ska ta den avfarten till höger där, Tim. Ja. Vem är dömd? Oj, sorry, Niklas. Bög Jimmy. Anton Magnussons... Ja, precis. Helt rätt. Fiskodlaren. Han som åkte till Ryssland själv. Semester. Ja, var det Ryssland? Var det inte något? Vad? Usch. Äcklig jävel. Du hörde mig på smäcknamnet. In vänster här. Ja, det är rakt framför mig. Åh, är gult. Hjälpte. Det är sönder ljuset. Gör du dum i huvudet? Vad fan stannar du där för, Kara? Idiotasvin. Vad han är dömd? Ja, men han är innehav av barnpornografi. Mm. Bögeri. Jag vet inte vad mer. Det är faktiskt inte olagligt. Vad i helvete? Snutmannen! Fort 11 000 i fortkörningsböter. Ja, på 50 väg ska man inte göra det. Helvete, vi stod på bromsen. Vad var det du fick? 40? Jävlar vad kul det lät! Jag trodde jag skulle dö. Fy fan, Niklas. Nu är vi snära i Storåsjocken. På tal om proximity-ljud. Eww! Jag fick tips idag om ett skräckspel där det är... proximity. Man ska vara ett gäng arkeologer i Egypten som går ner liksom i en pyramid och sånt där. Och där är det också proximity chat i liksom stora grottor. Så det är det ekot. Hashtag längt på att prova det spelet. Ja. Ja, kan bli kul. Ja, du tar det gärna, Danny. Ser du inte den här? Nej, en sån cinematic grej. Det här vet jag inte vad det är. Så. Har man tagit den alltså? Freight market.
Och gjort. Take that job. Boys, take that job. Yep. Job market. Köra båt. Fragilitet, det bästa jobbet. Nej, kan inte du ta det, Niklas? Och vänta, jag ska se. Skills. Nej, jag har noll skill points. Men vad fan, boys? Så ofta ni tar ett jobb som är det. Och vart ska ni då? Till Brussel. Till Brussel, Niklas. Till Brussel, Niklas. Sprudlar på Brussel. Du behöver inte stå mitt i hullet i heller. Det är ju till helt Brussel. Skulle du vilja flytta dig lite grann, Niklas, så att vi kan komma antingen in eller ut? Du, jag kollar böckerna här nu. Jag sitter och kollar böckerna här nu. Ingenting. Tiden går på jobbet. Kör förbi honom, Theo. Väck ska han. Kör förbi honom, Theo. Ja, jag har ingenting till Brussel. Ta någonting i närheten då. Du kommer bort till västra Tyskland eller precis in i Frankrike eller något. Du kan köra honom till höger. Theo. Men jag är på gång. Men alltså att man kan vara så mongolid som Niklas är. Oh, är helt makalöst. Det är folk som ska in på klubben här nu. Klockan 16:15 en lördag. Nej, just det. Jag måste ju hämta frakten direkt. Kör fram, Theo. Var du dum i huvudet? Theo, han är inte bättre själv alltså. Nej, det är god kolsurt bara dig, du. Jaha, du. Fy fan, du. Bäst kol själv. Jävla liv på honom. Leash. Ja, det är ingenting heller. Lille då? En lille man. Luxemburg. Berlin, Luxemburg. Lite väl mycket hack på. Men ser du hur han ställt sig mitt i öppningen bara för att han inte kunde ta jobbet? Så att vi ska skrapa i vår båt som vi ska köra som precious cargo. Niklas är lite ledsen. Så jag får störa på alla andra. Det är för vi ska för fan köra en fucking yacht nu. Den är ju tung i alla fall. Yacht. Till slask.gg. Ja, tack. Har vi sålt så många T-tröjor nu? Men vi säger så, och du är välkommen till klubben. Du är välkommen till jobbet. Men vi säger så. Nej, alltså jeans shorts. Är det sant att det är en ny design på gång i t-shirtväg? Ja, men det börjar lukta... Med allas favoritmaträtt. Ja, precis. Ägg! Ägg! Korv med bröd. Åh! Oh, jag kan nästan lukta mig till vad det kommer vara för t-shirt. Jag har en viss aning, va? Men en sån gjorde jag idag. Ja, det ser fint ut. Var fan ska jag svänga? Ja, jag ska svänga där. Ja! Det var ju precis därför jag tog bilden. Ser du den där blåa pilen till oss som pekar ner på vägen? Den visar du, vilken sida om ett hinder du ska köra. Ja, men då Tim, kommer du ihåg när du svängde höger när vi skulle vänster? Vet du vad som hände mig precis? Bara för jag tittade på din fuckade körning. Jag fick 4300 kronor i böter för jag körde mot rött. För jag var så jävla mesmerized av vad som hände där framme. Du, Niklas, jag fick inspo av din matbild. Så jag köpte korv i bröd. Jag åt kvällsmat. Var köpte du den? Nej, jag kokade korven själv, grova. Så det var inte färdigköpt. Nej. Tror du var en sån fin korv? Nej, för fan. Oh. Det var SP Sharks vinerkorv. Jag åt en jävligt fin korv och mostallrik gjorde jag när jag landade hemma hos Niklas. Fy fan, du. Vad gjorde du? Bostongurka och grejer. Oh. Det är Zlatans favorit, bostongurka. Riktig jävla sån här Statoil-räk gegg också. Ja, mer äppelbitar än räkor i den. Och det är vitbeta. Åh, det är fint. Smakar ingenting. Nej, det är bara tuggmotstånd. Nu ska vi av höger här till så du vet, du ligger lite fel fil här. Ja, men det löser svängen sig. Kommer snabbare än du tror.
Be för Thor, för han kommer inte komma in. Jag får nu vara beredd på broms här, för nu kommer han korsa. Ja, min sand, där kom bromsen från alla. Det blir rätt tjockt med trafik lite längre fram också, så ni är med på det. Thor, din jävla rövhatt. Thor, jag förstår inte vad du menar. Kom hit här så får jag göra en smäll rätt. Ja, om du kommer i fatt. Ja. Där tar man ju omkörningsfilen. Vi kan få korv med brödus 50-50. Du, råttan. Prata med Jarni och fråga när vi dyker upp så får du ett datum. Men säg inte det högt. Ska du med, Thor? Vadå? Ska du med till garaget? Om jag får? Är det klart? Det är väl klart Thor ska med. Jag ska dit och Theo också. Nej. Danny, han var lite tveksam om han skulle på konfirmation, eller vad var det du sa? Ja, men jag tror inte det varar så länge. Det är... Tror du att konfirmationen är klockan 21 på kvällen? Nej, men... Är den avslutad då? Jaja, för fan. Då jävlar, kanske Danny också följer med. Fan vad sjukt. Det var trevligt med sån liten snurrekorv och någon slushig rogg och lite sånt. Kanske någon Wolverine Jäger. Lyssna på lite musik. Jo, tack. Du får så komma, Niklas, men du kanske inte är i Malmö då? Ja, men vi får se. Kanske. Oj. Vi ser hur vi gör. Det är kul att veta att man är inbjuden i alla fall. Det värmer ju. Det är trevligt. Ja. Man vill i alla fall ha frågan ställd. Ja. Hittar du något jobb nu, Niklas? Men det är bara till, vart fan var det? Osnabryck eller vad fan det heter. Råttan går in och domderar, det blir ingen slush. Aha. Någon pissade i den förra veckan. Och fy fan, vilken härlig musik jag fick till här nu, Niklas, imorgon. Fy fan, vi ska gå en country då. Oh ja. Jag kan skicka lite contributions till countrylistan om du vill. Han har sålt den. Gör det så trögt för streamen att han behöver sälja av inventarier. Säljer han snart råttan också. Vad som det mejlet vi fick där, det är om en faktura som inte har blivit betald. Ja. Svarar de, vi står just nu på ruinens brant och tittar ner. Ja, det var så jävla fett. Det var så mörkt. Va? Det här har inte jag hört om. Jo, det är förra veckan. Det finns där i pengarchatten på Discord, finns en liten genomgång också. Och även vilket företag det gäller. Åh, nej. Behöver vi kanske inte ta här. Nej, det var lite, Niklas. Det var lite jobbigt bara. Sitter man och hovrar på knappen till en kasse och så bara står på Rubinens brant. Nej, ja, det är lite svajigt nu med humöret. Gud, vad hemskt. DLCs, det blev hela Iberico-halvan. Kallas det för det? Iberico. Men Spanien, Portugal. Ja. Vi har hela Frankrike, hela Italien. Och sen så kommer det också bli hela vägen österut till Turkiet. Skulle man av här, eller? Ja, och sen ska du rakt fram. Vet ni vad den här jäveln sa att jag skulle plocka upp skiten? Nej. Där vi redan var. Ja. Oh. Ja, vi ber om ursäkt, Niklas. Du får kanske sitta kvar 3-4 timmar efter vi stänger av streamen och levla ikapp lite. Fan. Jag tror det finns ett sånt easy XP, så du får typ så 1000 XP för att ställa släpet och sånt. Ja, det gör du. Du får göra det. Gå in i CFG-filen bara igen. Du, Iberico-skinka har man ätit, du. Fy fan, du. Det är pulig gris. Ja, det är det. Stiva rödballar på den grisen. Fan vad fint att se alla välkända namn i chatten. Ja, kollegor från förr. Ni är för fina.
Det blir ingen stream på söndag allihopa. Ni får följa oss i Vasaloppsspåret istället, så ni vet. Vi kör Vasaloppet nu på söndag, 3 mars. Vi startar klockan 8.00. Och om ni är nyfikna på mer information om hur ni följer oss i loppet, så dels kommer vi väl uppdatera lite grann på Instagram story när vi hämtar vårt startnummer. Och sen finns det en textkanal på vår Discord. Discord.gg/slask. Där det samlas information. Där folk kommer skriva också efterhand. Kommer nog stå lite folk längs spåret och sånt också. Ja, det hoppas man. Hoppas ni hejar på oss. Tänk när man kommer och man känner sig lite trött och så är det någon som bara så Danny! Ja, ja visst. Kom igen nu! Och kommer man bara så börja staka. Visa upp sig. Ja, det ska kommer bli jävligt intressant att se. Vi kommer göra en video på det. Niklas kommer vara med oss. Så ni kommer få följa korsklippt äventyr från spåret och från bilen som följer spåret. Här ska vi av va? Nej, nej. Inte? Ska vi inte. Vi ska rakt fram. Rakt fram och så kommer det runt i svängen? Ja. Jag var på väg ner från den avfarten till höger kan jag säga det. Ja, det är lite fuckade vägar här i Tyskland alltså. Ja, man får titta flera gånger. Jag gillar inte de tyska vägarna faktiskt för att de jävla avfarterna är skitstöriga. Ja, speciellt när det bara är liksom, filet. När det, filen bryts 600 meter innan du ska svänga av. Så det ser ut som att du ska rakt fram och du ska liksom svänga av på den lilla avknoppningen. Den är fan lurig. Fan vad de kör. Ni kommer att bryta vid kilometer 4. Tråkigt. Kilometer 4. Vi har inte ens kommit upp på den jävla backen. Skit och fan i det och rent trött. Håll till vänster där och rosa team. Jag är törstig. Så du inte av. Ja. Fan, halva videon kommer ju bara vara jag som letar upp riktiga jävla S i Vasalopps. Ja. Communityt och stå och intervjuar. Risbergsbacken. Gjorde det ont? Lars, nu ska du av. Du kommer ställa som Nelson. Ja. Få med den mikrofondelen, Danny. Han kan gå runt med... Ja. Jag kan ta ett stativ här från Ella. Mm. Regnar det fanta med oss. Ja, jag fick dra igång mina windrutetorkare här. Whippersen. Mina windrowers. Det regnar inte på mig, så då är allting som det ska. Ja, helt rätt. Ja, min bil har börjat strula sedan jag körde rätt in i avsullet på Niklas. Jag är så jävla bred rövald. Ja, du har rätt fet röv alltså. Det ska du ha alltså. Tyvärr, jag med mig 360-kameran upp den, eller är den där? Nej, den är här. Har den sån jävla pannan ner i ansiktet hela loppet? Har den i munnen och bara... Niklas har cake, ja det har han nu. Mm. Vad fan betyder det då? Så fet rör. Oregion. Är det det man ska söka på Pornhub? Cake. Ja. Alla de här om att jävla... du inte vet vad man ska söka på Niklas, försök inte. Tänk vilka han söker bara på big tits som vanligt. Ja, safe. Ja, ja. Söker på... Det har funkat sedan man var 12. Big tits. Monster cocks, man vill inte ha en liten kuk heller som det är. Nej, det ska ju vara lite verklighetsfrån. Eller som han den där traktortor på Twitter, alltså så. Nice snipe. Snipe. Nice snipe. Show me your snipe. Ja, just det. Det var riktigt fett. Naked lady har man så sökt på det senaste. Naked lady. Det var sjukt att jag var tvungen att gå in på min Twitter och kolla. Så att har någon bytt ett namn på min Twitter och gjort om inläggen? Men det var Big chested lady. Tight snipes. Tight snipes and big chested ladies.
tight. Snipes hade kunnat vara en kodvideo också. Ja, tapes lägger upp. Tapes lägger upp dem två i veckan fortfarande med tight snipes. Tight snipes. Det är som tight snipes on det här Call of Duty remastern till Call of Duty 4, 3 eller Modern 8. Modern Warfare 2. Remaster 4. Yep. Tight snipes på den nu. Sir Grit. Han körde med tight snipes den mannen alltså. Fy fan, det var sen, minns ni min tajta snipe på PUBG där när jag 800 meter? Ja. Det som blev nästan vårt fall eftersom jag hade lagt in den Salil al-Sawari. Jag åkte den på det. 6 år senare satte det igång den här vågen av nu försöker ni rekrytera folk till terrorismverksamhet för ni använde en låt för 7 år sedan. Eller bizarr. Tänk om kanalen hade bara rykt. Fy fan. Vilken ångest. Då har ni en backup i alla fall, det är skönt. Ja, nej nu. Man kan inte göra någonting annat än att bara ta låtar från Epidemic Sound. Ja. Du kan inte mima om någonting. Nej. Sätt i och tryck på like-knappen också. Ni som sitter och tittar. Ja, men ja, det var jävla tjat. Jag ska väl klicka likes på den då. Det är bara 129 som har likat. Det är för lite. Bara 129? Ja, det är över 500 som sitter och tittar. Bresen har ju fan giftat fler medlemmar än vad vi har likes. Ja, nästan på. Vilka jävla latmaskar va? Sitter bara där och får gratis underhållning. Får, ni ska bara ha. Den inställningen tycker jag vi är med vi ska ha till allt vi gör. Fy fan, ni ska bara ha. Nu fick vi bara så många tusen visningar på det här klippet. Ni ska bara ha. Nu får vi genomlida den inte tycker om oss för helvete. Det blir en sån som han, Thailandsmannen. Kommer det inte in 20 donationer nu så stänger jag av streamen. Kan ni bjuda på en bärs, sa han väl. Kan ni bjuda på en bärs? Ja. Vi gör inte en bärs, stänger av streamen. Sen bara frös bilden och så var det så offline. Ja. Han väntade inte ens på det. Nej, ungefär. Nej, det gick fort när han satt där i Thailand med sin... dama ville att någon skulle donera en öl då. Så kan du swisha en bärs. Är det där på riktigt 50-50 gånger 2? Jag vet inte. Men kanske. Vad surrealistiskt att ha Mr. 50-50 gånger 2 bredvid Extrafy-Jocke på Dreamhack. Pratar lite lika. Som här var de i surround. Ja, man kan få sitta och köra utan tröja nu när man Jag har knäppt upp en extra knapp på skjortan idag. För damerna då va? Cool. Ja, for the ladies out there. Mm. För alla naked ladies som sitter och tittar. Det är alla big chested girls. Oh ja. Nej, här knäpps inte upp någonting för något. Fan. Helvete, det är min knopp. Stopp min kropp. Snopp i din kropp. Jag blev så jävla begeistrad av alla nya bilar som han hade på flaket. Alltså jag höll på att missa avfarten. Jag var tvungen att backa här på motorvägen. Jag böter för det då. Tur att hur länge har ni kvar till eran destination? 6 timmar. Jag kom på vredet och reda upp streamen. 5 donationer. 5 minuter extra stream blir det nu då. Ja, vi får kanske ha en sån donationsstream, Danny. Ni hade ju det. Det var ju fylle streamen. Det sa du att ni skulle göra igen. Nej, men vi ska inte ha en sån. Vi ska ha en sån. Om ni donerar så förlängs tiden vi är live. Men det kommer vara exakt samma sak där. Ni kommer aldrig få sluta vara live. Också det. Jag tror också det. Dally gjorde väl det? Då får man sätta upp så. Vi börjar på söndag morgon. Och sen får vi förbereda båda våra respektive på att du får hämta och lämna alla dagar denna veckan. Och sen sitter vi bara och kör. Subaton heter det, ja. Åh, fy fan. Ja, det kan ju vara medlemmar som man kör istället, ja. Middleton eller något sånt kan vi kalla det.
Jävlar, första gången jag Sneaky Steve är lite mysig. Nej. Ja, fixes jag så bara att, då är vi live 15 minuter till nu då. 3 minuter per sub. Glöm inte ha farten, Tim. Ja, men hade det blivit tät. Ja, du. Och sen höger. Köp en tröja, annars stäng av streamen. Gå in på Algobot, annars så stänger vi av. Men det skulle varit något riktigt så här. Regga dig på Jack Casino och ange koden Tim för 3% extra cashback på din första insättning. Annars stäng av streamen. Så skitlång väg att gå för folk för att streamen ska hålla igång. Softie sub att de slutar på 78 timmar. Oh, då kan ni tänka vad som hade hänt med oss. Hade vi suttit här i 390 timmar. Vi får sitta hela vägen till själv marknad. Stänga upp sig för jobb. Kör liksom, jag kan inte komma. Kör hela arbetsdagar. Alltså, vill ni att det kommer ut video så får vi sitta och titta när vi klipper. Alltså. Nej, men då kommer subatonen betala för att vi kommer att redigera det. Ja, i och för sig. Ja, vänta lite, jag måste bara växla fil här. Så. Oj, eller flik så jag kan skicka iväg ett... Till Hult. Ett mail. Hult. Lägg på telefonen nu till Martin Boom. Nu har vi ett jobb till dig. Vi ska ha en subaton. Du får göra allt. Kan du podda åt oss också? Vi har inte tid. Han och hans sambo körde omlott. När han sov streamar hon. Har inte han 4 eller 5 ungar? Hur gick det till? Vem? Softis. Softis hade haft en subaton, skrev någon här. Softies. Den hade varit i 78 timmar. Men kör Softis fortfarande? Ja. Han spelar också detta, tror jag. Men det har jag fått upp på YouTube. Det har poppat som fan miniatyrerna, eller? Ja. Men inte lika mycket som era. Förresten, tack för att jag fick vara lite textad det senaste GTA-videon också. Fy fan vad jag skrattar mycket åt det. Då var inte ni med, Danny och Niklas, tror jag. Vi satt och spelade WoW, tror jag. Ja, det gjorde vi nog. Och så var det... Pratade vi om det här med att vara med i en video. Och att det började... Ja, men det började väl egentligen med att jag sa att jag hade... Ibland när jag kände mig busig och tråkigt så brukar jag lägga till känd från YouTube i min Tinder-bio. Just det. Och sen så skulle jag... Ja, så glädde väl in på att man skulle lägga in så. Den videon här, 2 minuter och 31 sekunder in, där är jag textad. Titta där jag textad, där sa jag något kul. Ja, och det tyckte det var så roligt för att i och med att du hade det skämtet redo så betyder det också att du har tänkt tanken. Och bara så, GTA-video idag, så bara så, undrar om jag är textad. Den skämt-setupen kom med i sig. Ja, precis. Då ska vi inse här. Jag är med. Där är jag, svarar jag. Oh, där är jag textad. Där kommer en bild på mig! Ja, ah! Jag textad. Nej, bild på mig! Frilagd! PNG, bild på mig! Ja! Yeah! Jag tror Emil var också med i det samtalet och la till massa kul också. Ja. Emil har sagt alltså. Det var en jävligt bra Emil-introduktion. Ja, det var det. Det var det verkligen. Emil har störst register i vårt gäng. Alltså från... Ja, vad jävla... Till att han skrattar riktigt mycket. Ja, verkligen. När man säger... Man vet aldrig vart man har han. Big-chested vara... lady. Fan, var det sån jävla avfart här. Ta det lugnt! Karl-Johan undrar om vi beställer ratten. Jag taggar dig. Du, den beställningen låg i systemet redan innan vi fick de här mossa... Varför tror du vi har mossa rattar nu? Ja, men givetvis är de det kommer. Live? Är de... Eller när släpps de då? April. April. Men det är klart. Det fetaste är ju... Den andra tillsatsen är egentligen... Ja, det måste man ha till. Ja, så att man får riktiga blinkers. Ja, men du, det finns till G923 också. Jaha. Ja.
Är det sant? Jajamän. Här får vi köpa en sån till dig då. Kostar typ fett, nej alltså det är helt annorlunda. Så jävla trött förening på jul. Han blir sjukad. Köpa en sån till dig. De ska ha 1500 spänn för det eller något sånt. Åh helvete. Då kan man lika bra köpa en mosa helt plötsligt istället ju. Fy fan. Vill du gå en sån lastbilsratt på då? Tre. Åh jag vet inte. Tre eller fyra tror jag. Det var jävligt dyr alltså. Jävlar. Ja men den är ju lastbil. Ja. Åh, tack så jättemycket Mackan. Donera 100 kronor. Wow. Filip Andersson. Åh, helvete! Fy fan vad fint alltså. Satan. Jag blev dog jag fanta mig. Dog? Kan man göra det i det här spelet? Nej, men 18% skada på lastbil. Han var en lastbil som tvärnitade. Ja, nock. Du ser ja, men det gjorde på Naked du Ladies. Du ligger bakom Tim för fan. Då får du nej. Vänta dig och sånt där. Jag har, det var en sån jävla avfart igen. Ja, jag höll också på att missa den så jag var tvungen att kasta mig ut i höger. Vänster förlåt. Du satt och kollade utforska flödet på Reels där, fick upp någon. Alltså, det sjukaste nu, har ni sett på Instagram att... det bara är nakna tjejer? Nej. Vad fan men, har hänt? Nej, men att alltså jag har fått upp jättemycket sen... Amningsvideos. Ja, exakt. Ja. Ja, vad fan är det? Varför är det okej nu? Varför ska det bli sådana loopholes för att visa pattan överallt? Är det utbildande syfte? Jag har också fått upp det. Jag tror det. Jag har lärt mig en hel del alltså. Ja, det är svårjobbat men det går. Man får bara lägga tummen över ungen. Det är bara dockor också. Är det det? Ja. Vad sa du? Jaha. Det är bara dockor. Alltså det jag har sett är typ... Alltså det är ja typ. Men det är så, då behöver jag inte hålla för. Ja då är det bara att råka fritt. Då är det lugnt. Men för det, alltså jag vet ju att det har varit så här... Tjejer har ju länge velat hitta den här magiska gränsen. Hur mycket bröstvårtor kan jag visa innan inlägget tas bort? Tas det bort så bara, yes, då har vi veckan redan med innehåll liksom. Ja. Men nu är det verkligen helt oblygt bara... Mm. Ja, jag... Äme? You wanna suck the titty? Ja men står som sitt på Instagram och kollar sådana reels i 10 minuter så får du upp 3 stycken. Filip kom in och skriver jävla fina rattar. Vilka rattar pratar du om? De amningsrattar. Vi har här eller amningsrattarna. Det är nog amningsrattarna han pratar om jag känner honom. Ja, yes. Där kom. På tal om just att det ska vara lärorikt så såg jag en av de videorna nu innan. Och då drog hon fram båda tuttarna. Så den ena hängde bara fritt. Så tänkte jag, det är ju helt, det är ju verkligt. Hängde fritt. Varför har inte min tjej gjort så? När hon är. Jag bara av malt. En kan väl vara till ungen, en kan vara till mig. Bara titta. Bara titta lite. Till pappa. Fy fan. Nej, det är alltid nya gränser som ska pushas med hur mycket naket och även hur mycket vi kan visa av en person som dör. Jag såg en den gränsen flyttas sjuk. Hela tiden också på Instagram. Jag gjorde en sån speedrun. Hur lång tid det tog när man såg någon som dog? 4,5 sekunder. Men jag såg en riktigt sjuk. En fortkörningshora. Det var en kille. Det var dashcamen som filmade. Så ser man att han bara kör upp en bil sidan om, eller typ om man ser backspegeln eller någonting. Och så hör man bara typ en AK avfyras. Och sen så är det splatter på framrutan. Och man bara, vad flyger fan? Det på Instagram? Ingen aning. Har Instagram börjat plocka liksom lite andelar av Twitter och X med sina sådana? För det, Twitter har ju alltid varit fritt med vad fan som helst ju. Ja. Ja, det här kommer ju låta lite oroväckande nu. Ja. Men jag har börjat få upp latinska kortväxta damer. Ja, men då är du ligger du några veckor bak. Där var jag för ett par veckor sedan. Jaså, okej. Okay, ja. Ja, men och de alltså dvärgar. Ja. Och ja. De är också alltid latino. Det är liksom, eller latina. Det är alltid... spanska, mexikanska... Alltså det är verkligen, man får upp olika kategorier från alla porrsajter på Instagram för tiden. En mjukporr. Ja, det är väldigt...
det hon står så. Det finns en liten blond dvärgtjej som dansar också. Som folk en? Bara så... Ja, men som folk skickar den här Shrek-giffen, den som tittar... Tittar under luft. Ja. Den lilla ungen. Får upp någonting då. Suspekt så... Men det de, jag tycker det de har gjort jävligt bra på Instagram, det är när man tittar på en reel och sen så efter ett par sekunder så kommer den toppkommentaren. Ja, den bara fejdar in där nere. Ibland är den så jävla klockren alltså. Det är det som är det bästa med reels, kommentarerna. Herregud. Men jag har väldigt mycket 9/11-videos också. Det är ju för att du, ja, det behöver vi inte ta här Tor. Vi vill gärna vara opolitiska i den här, den här kanalen. Ja, okej. Jag får faktiskt inte så mycket död, eller jag får nog ingen död alls på Instagram. Det är bara tuttar. Men du får upp så här tuttar. Varning, vill du se varför? Då trycker jag givetvis på visa. Visa mig klippet bara. Absolut. Och sen ibland är det inte ens farligt. Jag såg en sån visa och så var det en sån kamphund. Och så sprayade de den i ansiktet med en sån duschstråle, alltså trädgårdslang dusch. Det och den var jätteglad. Ja, och den var jätteglad. Jag tänkte att det kommer snart bita ett spädbarn förmodligen, men det gjorde den aldrig. Emma får ju där skriva vad hon får upp. Jag tänker motsvarigheten då för den här amningsvideon till som vi får upp. Är det någon som pungen då? Ja, precis. Det är väl en jävla prostatamjölkning eller någonting kanske. Ja, eller någon som vaknar och har sån jävla bånge som man försöker få ner och så... Ja, och hon får ju upp motsvarigheten. Alltså killar med sånt V på magen som uppenbarligen har stånd i sina badbyxor. Mm. Eller som går upp på vattnet så att det liksom vibrerar i mellangärdet på dem. Men jag tror inte hon får upp det, för att det är ju... Det finns ju inget att sälja på kvinnor där. I för sig. Det är nog mest Kaja-videos, skulle jag gissa. Kajan? Ja, precis. Han, brandmannen. Men kanske en kille som hugger ved. Killar behöver inte vara lika nakna för att tjejer ska bli helt så. Lite smutsiga bara. Det finns ju hon där, den där lesbiska damen som hugger ved. Hon har jag fått upp. Ja, det är klart du har. Det är så jävla konstigt. Ja, men hon har man suttit och tittat på lite grann. Du, Niklas. Det gör inte ont. Har du sett hon WWW-brottaren? Nej, men det här låter intressant. Fortsätt. Vi kan ta det sen. Du har verkligen öppnat Pandoras ask. Ja. Svar på Niklas. Jag har bara suttit och tänkt så undan vem som blir den första som skickar en sån amningsvideo i vår Instagram-grupp. Ja, för Emil tog ju... Jag har havrat. Emil... Jag har också havrat. Emil skickar ju... Han skickar en video på en tjej som stod i någon... Ja. Bara någon överdel på någon klubb som diskjockey eller något. Och så stod hon bara guppade och log och var söt mot kameran. Och sen så asiatisk tänkte jag så, nu kommer det hända någonting kul här. Och så händer ingenting. Och så kommenterar ingen något. Så jag skrev... Ja, vad skrev jag? Om du sitter så att du runkar eller blir det fel? Eller vad fan håller du på med? Det här är lite för intimt liksom. Ja, tänk att ha en sån gruppchat där man skickar bara så. Fy fan vad jag kom till denna. Jävla nice. Kolla här efter en minut. Det där var nice. Då hade jag lämnat alltså. Kolla på de här guppande tuttarna, Tim. Men du, Daniel. Ja, eller jag är inne på det så sneaky att han råkar trycka fel, ja. Sen när jag taggar honom så inser jag bara så jävla helvete. Sen den videon, då har de amningsvideorna kommit för min. Ja, det är nog Emil som smutsar ner alla våras flöden. Kan vara så. Okej, någon mer som klarar sig längre än en minut. Snälla, låt oss aldrig ha den relationen, grabbar. Nej, helst inte. Hallå, vart gjorde man den här Quick XP så jag kan komma upp och få lite... Det är en... Mod. Jaha, ja. Ja, vi är snart framme ju. Men den är rätt rolig, det finns ju såna... Den här fangirling-grejen. Alltså det finns snygga killar som är 18, 19, 20 med frisyrer och ni vet, hela den här Justin Bieber-grejen. Det är en väldigt stor sån thirst-grej på TikTok. Mm. Där unga tjejer ska följa bara snygga killar i grupp som bara går runt och ler och tittar in i kameran och du vet, så här lite drömskt. Då är det ju folk som har
greenscreenat in sig själv när de går i det gänget. Ja, har du fått upp så. Den någon ja, gång? Ja, så, ja just det. När de så går in i en hiss och så helt plötsligt bara ser man en svart snubbe eller han sydamerikanen som har så här, konstig tvådelad mustasch som bara ler in i kameran han också. Ja, exakt han, Hampus. Är det India kanske? Vad sa du? Sydostjamaikan? Jag sa sydamerikan, sen sa Hampus indian och sen så skrev någon kinesen med luggen. Men jag tycker om Tony som gör ljusskyltar. Jag älskar Tony. Ja, han. Bamba howdy, howdy, howdy home, it's Tony. Han står ju uppenbarligen i Wuhan, Kina i en fabrik och marknadsför sina grejer. Superasiatisk kille. Och så lägger han på med sån jävla amerikansk southern accent. My name's Tony. Sen körde han väl britt någon gång? Ja, det har han säkert gjort. Ja, det finns mycket kul på Reels. Vad fan? Vart är? Vart är min jävla fucking last som jag ska plocka upp då? OCD stör sig på att era cams inte är linade. Hur är de inte linade? Har du provat att skärpa dig? Vi är kanske inte är lika stora. Ja, vi kanske inte är lika stora. Borde vi vara, du har ju satt samma overlay ju. Jaja, men jag tänkte Niklas han sitter lite längre bort. Jag sitter ju halvt jag utanför. Tor sitter nära. Ja, det är någon jävla kameran. Jag vänar alltså, jag vänar. Jag bara gissar. Men han var, väl också rolig en video, han Bivo och han fule britten som inte tuggade till mat så noga. Ja, det blev ju rätt. Tänk att han bara sa, oh fuck, tyckte det var ball. Av en slump tyckte folk det var ball att jag tuggade maten för få gånger och sen svalde. Och så började han göra det hela tiden. Så bara, men hur sorgligt. One men det trick. Var väl aldrig kul. Det var väl inte ens kul första gången. Det var kul att man såg. Det var så här ful. Yeah. Ja. Spelar man vidare liksom. Han ser ju bara rent jävla borttappad ut den där karen. Och så bara, de på höger sida är högre upp. Nej, det inte. Tror jag absolut inte. Nej, det måste vara texter som lurar. Ja, att det är svart ovanför Odin Cam och ljus ovanför. För de är ju gjorda med sträckhjälp i Photoshop, så att... Fan, sitta och snacka om symmetri, man kan inte ens lägga in det på vad fan det är för bakgrund. Nej, det där är inte korrekt. Vad är det? Oh, i vehicle function, äntligen. Äntligen händer det något. Tack, Sneaky. Fy fan, nej, jag sitter man är... på... Ja. Brussels. Ja, en timme kvar. Brussels. Jag är så jävla trött på han också. Eller vad skulle man slänga av? Pussy Wagon är dead. Ja. A bugga bugga. Fladden med en jävla låten nu. Skriv en ny låt. Den var bara en halv minut lång. Han har faktiskt gett ganska mycket mer musik. Gymnastik. Volvo Truck Dealer discovered. Hejo. Vi pratar om honom i podden ju. Teo. I Patreon-avsnittet som kommer. Han bombaklatt på Pussy Turn Red. Ja, så pratar vi om JLCs guld också. Nu är jag på väg till Luxemburg. Impotensar jävla järnbörd i huvudet. Danny, ni borde verkligen göra en grundlig renovering nu när ni är i nya huset. Ja, det är bort all jävla gips. Inte hantverkaren hittar. Nej, gör det själv. Det är därför Habba, han gör allt själv nu också. Ja. Gör han ju inte. Han har ju hantverkare hemma, vad snackar jag? Gör han inte? Nej, han tar bara bilder när de har gått hem. Vad är det? Har man gjort detta? Så skriver ni ett sökord. Han bara, ja, ja, exakt, ja. Vi skriver bara glas. Och så bara, ja, ja. Ja, ja, tycker jag också. Jag visste att han inte förstod det. Men han bara, ja, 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 det är gott glas. Absolut, ja, det tror jag. Ja, de hade med sig träbitar in. Och så satte de upp det på taket. Den är plasten. Den har jag häftat och tajpat. Det var en bra Habba. Tack. Jag hade en bubbla i halsen så kan jag inte göra om det. Nu kör vi och servar bilarna alla. Hallå Jim! Hallå du, bra med dig. Jag är för fasiken.
Wolfvandlare. 13 minuter. Oh helvete, oh helvete, oh helvete. Service. RIP. Du har rosaskrog idag Tor, eller är det bara monster? Det är monster. Är det en monstergorg? Nej, det är vanlig monster. Med faktiskt lite is i ett måsglas. Och frusen mango. Mm. Kan man äta mangobitarna sen när man har druckit upp? Mm. Mycket gott. Mm. Oj. Oh, just det. Billigt sidan av munnen. Nej, jag drack tillräckligt med sprit i helgen så att det har inte blivit någon onsdagsöl denna gången. Finns det några helger du inte dricker sprit? Och det har blivit väldigt, väldigt mycket nu de senaste veckorna. Laffy Taffy Red. Rocky Valley Boom Boom Wissy Wissy Red. Du får höra av dig om det blir för mycket. Om det blir ett problem med någon. Ja, då får du lova att säga till. Ja. Det är mer ett problem utan spriten, men... Skickande ammande damer eller något. Ja, precis. Åh, sluta. Har något att tänka på. Recruitment agency over here. Like, what up, guys? Ska man in här eller vad? Jag är jävligt glad över den nya Instagram, för vi körde Fanta med ersättning här hemma. Fan. Jävla kul är det egentligen. Men man smakar, va? Ja, ah, det gör man väl. På ersättning? Ja, jag fick aldrig chans. Nej. Men om du hade fått chans? Ja, jag vet inte. Det är inte säkert faktiskt. Men en liten smak. En liten... sån liten... bara en litet... Vem nu buggar min lastbil ur? Nu står jag... Nu fastnar jag uppe på här, inne på området. Hur lossar jag mig? Det är inte att handbromsen är lagen bara. Nej, alltså jag sitter uppe på ett staket. Ja, jag ser ju det. Jag ser ju... Men jag fattar sant ut som ta du sitter. Den, jag kan inte putta loss dig heller, för här är ju no collision inne. Vänta lite, så ska jag se om... Oh, jävla i... Jag glider loss här. De i Veso är rätt feta, alltså. De nya stora är rätt feta. Vad hände där, alltså? Kolla den backningen, Tim. Ser du den här backen? Titta. Ja, det var fin. Den var fin. Vilken nationalitet har man på dem egentligen? Vilka producerar de? Italienare? Iveso är italienare. Nej, men det är sådana udan kalsonger. Ja, men de gör ju bara sådana racerbilar. Avdrag för FIFA, jag fick 51,000 i avdrag för skada på lasten. FIFA, oh, alltså den här är rätt fet alltså. Jag är lika nu, jag är lika. Har ni haft något, hittat något jobb eller? Jag Nej. Har inget bra, jag har bara skit. Men jag måste till en verkstad. Men dra till Luxemburg lite fort så möts vi där då. Men det är på fel håll. Men jag har ju fan i Bryssel. Jag har ett jobb som tar oss ner till Clermont. I mitten utav Frankrike alltså. Clermont? Men hur mycket pengar är det? Ja, det är 305 per kilometer. Oh. Men vad fan, jag kan inte bara ligga efter det så här hela jävla tiden. Men var är du nu då? Ja, men nu är jag ju på väg till Luxemburg. Det är det närmaste jag kunde ta med Bryssel. Ja, men då kollar du när du kommer fram dit så ser vi. Oh. Du stressar. Jag är 5 timmar. Ja, men kul är det att ligga på den här vägen. Är du 5 timmar bort? Från Luxemburg, ja. Vad har du gjort då? Jag körde till... Sätt du kolla Reels när vi pratar om det. Körde du inte sidan? Jag körde till Osnabrück först. Vi var ju för fan i Rostock. Jag hade ingenting till något bättre. Ska vi se... Zürich. Kiel. Genève. Nej, det är dåligt med... Sneaky. Han har inte fel. Jag önskar Niklas jobba på min arbetsplats. Vilken energi. Men då skiter jag i. Det är ingen idé. Vad fan, sitta och köra här helt jävla själv. Helvete. Vi får nog ta ditt team. Vad var Tims? Hade... Men har jag kollar inte... vad vi har från Luxemburg annars. Jag har inte varit i Luxemburg så att jag kan inte... Jag kan inte heller trycka där i och för sig. Nej,
Men Thor, har inte du något jobb från Bryssel till Metz eller till Reims eller något sånt? Nej, alltså det är det jag inte har. Det är helt jag har ju bara tillbaka till Tyskland eller ner till Clermont. Jag har till... Rotterdam. Alltså det närmaste jag har till Roscoff upp i norra Frankrike, men det är 173 kronor kilometer. Jag har ett jobb som är från Lille till Strasbourg, men... Då går vi tillbaka till Tyskland. Ja, men då kör vi igenom Luxemburg enligt GPSen. Hur långt bort var du, Niklas? Jag är 4.41 från Luxemburg nu. Okej, okay, för detta offer expires om 13 timmar. Så vi kan ju vänta in Niklas. Men då måste vi ta oss till Luxemburg. Nej, eller så... vi tar inte oss. Han får kolla vad han har i Luxemburg. Så får vi starta samtidigt så vi kommer ner i Frankrike. Nej. Det har tagit oss 1,5 timme att komma hit. Så vi kan ju inte åka tillbaka liksom. Frågan är om, har vi varit i Lille? Ja, det hade vi varit, ja. Ja, då har vi. Nej. Jo. Nej, jag har inte. Okej. Okay. Men annars tar jag bara en jävla fast travel. Betala för det dit ni kommer. Ja, för då kan vi ta Tims till, vad fan nu va? Bourges. Eller Limoges. Jag har Bryssel till Clermont-Ferrand. Det är långt, fanta mig. Mm. Ja, men då väntar vi Niklas. Kan vi göra lite service här? Kolla på lampor. Är lampor? Jag får kolla. Jag får köra bort igen. Ja, fixes. Han snackar. Fan. Känner du Niklas så väl? Du här har jobbat så lyft så helvete. Fy fan. Jaså du. Berätta årtiondet. Nej, inte på det här årtiondet. Men vi är ju bara fyra. Du, jag har knappt jobbat det här årtiondet. Helvete. Jag ligger fan etta i VM och blir uppsagd, för fan. Kolla på lampor, fine variable ground. Recruitment agency. Hallå! Var med dig eller? Ja, för fan. Själv alltså? Är bra? Jo då. Ja, för fan. Var ska du hen? Jag ska bort till handlaren. Till handlaren, jag hör inte det längre. Jag ska bort till handlaren. Åh, jävlar. Åh. Jaha, vad är det vi ska äta då? Kolhydratsladdning sista tiden in. Vad är det för typ av pasta? Ska vi ha en lasagne? Det är väl bra. Åh, lasagne och så en fet kladdkaka på det så ni får sockerkick. Eller? Vad gör sockerkicken från utanför fredagkvällen i stugan? Ja, det har du rätt i. Det tar du på morgonen. Lasagne, de måste köpa sån vegofärs. Ja, men det är bra. Det blir gott. Nej. Frågan är om man ska köpa en ny bakgrund till bilen. Ska man köpa en sån taglift? Det är flera axlar. Ja, som man vad får, gör den då? Så man får 6 däck på skidet. Oh. Vad kostar en sån? Vad går en sån lös på? Ja, han vill ha 512 fan. Oh, jävlar. En tredjedel av min intäkt. Fan. Frågan är om man ska sälja denna lastbil och köpa en bättre begagnad till den de var anställda. Köpa en ny lastbil själv. Det är inte lätt. Hur mycket pengar tjänar man på den där tjomen som kör åt den då? Mörd.
Men det gäller ju, alltså, ju fler anställda du har, desto mer tjänar du, Niklas. Mm-hmm. Sen är det passiv inkomst, passiv inkomst, passiv inkomst. Mm. Helvete vad bensin det slukas. Jag måste fan tanka igen. Jävlar, det finns en tuta som kostar 11 miljoner. Va? Den måste låta riktigt roligt. Oj. Tack så jättemycket, Nameless. Motivationspeng till söndag. Du. Woho. Bonfire. En hundralapp. Fy fan. Och vi hade så fina kalendrar på kontoret när vi spelade Farming Sim sist när Henke kom förbi. Ja. Herrsof Henke kom förbi med både lite kepsar och flexilast hade vi ju sånt. Mm. Alltså det är inte lite service som krävs. Ja, det kostar 110 000 för mig nu. Ja, men bara kört den här biten så ska serva för 30 000. Ursäkta, säger jag då. Man ska inte bara uppgradera nuvarande lastbil då. Ja, jag håller på nu. Jag sitter här. Köper lite lampor för mig. Scania G normal 230 hästkrafter. Vad är det? Är det lönt? Nej, det är sån riktig postabil. Vad fan är det? Vad fan är det? Hur många timmar har du bort, Niklas? 2,5. Oh. Du lägger in ett kol där, snäll. 10 km yeah. Över. Du, det gör jag redan. Så har det varit hela vägen. Jag ligger på 90 här genom tätort. Ja, som hon beskriver, det är ingen riktig Eurotruck stream om inte Danny köper lampor. Det är fan sånt. Helt rätt. Lastbilsåtersäljare hittad. Ja. Vad är det här för jävla segkukar som ligger här i en fil i avfart? Ja, man blir bättre på heavy cargo, ja. Om man fixar med chassit, det är där, ja. Ja, precis. Mm. Jag ligger här och hovar på köpknappen på 600 000. Alltså, är det värt att uppgradera det här jag har? Ja, en ny motor hade nog inte skadat i ditt fall, Tim, så du kan komma och få backa, kanske. Ja. Det hade varit något. Jag sitter och hovar på en ny motor också nu. Puh, 540 hästar. Oh. Man bara slår till med 1000 direkt. Men det är sån jävla modmotor. Ja, men vad är den bästa motorn man kan köpa som inte är mod då? Volvo 730 och Scania 750 tror jag. Jag kan bara ha 540, sen kommer upp på Cat 180, då är det 1000, sen 2000, sen 4000. 4000 hästar. Men var hittar man den där Scania då? Den låter ju trevlig. Det beror också på vilken modell av Scania det är också. Ja, ja. I och för sig, går man och lägger sig så borde det komma nya jobb. Har du tänkt på det? Nu kör jag en riktigt farlig omkörning här. Jag ska säga om jag sover en liten skvätt, vad som händer då med mina jobb. Jobba. Jag är lite besviken på nu när jag köpte en ny hytt att... Ändå inte ett jävla dog. Det blev massa sånt här lila. Sätet blir ju rent lila.
Om inte det är lite sexigt ändå. Nej, jag tycker det är lite fattigt. Nej, men jag håller med Danny där tror jag. Uppgradera motorn nu. Vad blev det? Oh, vad gick det på då? Nej, det gick väl på en 400. Och hur många? Ja, 1000 hästar. Ja, det var en sån modmotor. Och du är välkommen till klubben. Du är välkommen till klubben. Verkstaden kunde sätta in den. Varför ska jag bli straffad? Ja, jag sitter och hovar han. Jag ska köpa en ny... Kolla nu! Nytt chassi. Jävlar! Du, jag lovar du kanske... Jag lovar du kan köra över hastighetsgränsen. Det är drag race här nu. Kom hit här nu. Ja, vänta, jag ska köpa här först. Ställa här nu bredvid mig. Tor, ställa bredvid mig så kör vi plattan i mattan. Så får Danny bara skicka upp drönaren, Danny. Får ni se nya motorn presterar här. Vänta. Fotostudio. Okej, står vi här bredvid varandra, Tor. Långsam. Kan man inte köra snabbare med den? Danny får räkna ner oss. Ja. Okay. På det långa... Vänta, vad har du? Hur många hästkrafter har du, Tor? Jag vet inte riktigt. 500 eller någonting. Ja. Klara, färdiga, kör! Och sen så nu. Jag lovar du kan köra långt över 90 nu. Helvete, det var en stack. Vad fan var det? Ja, det är en modmotor. Det är en modmotor. Det var fin den du. Jag tycker inte det är roligt. Ska vi avinställa? Ja, ta bort den. Eww! Tjena. Ja, det var en jävla timing på precis när jag sa kör så slog de till grönt, ja. Är Niklas på plats här nu? Du är 23 minuter. Åh, jävlar! Har ni sett? Threading the fucking needle här. Har ni sett på min som här nu då? Oh, he man. God damn. Jävlar, nu har en extra axel. Nu ska vi se hur man höjer skitet också. Ja, höja buggen. Jag ska hämta en glass, bebe. Ja. Lift, drop. Vad fan stod det? Jag bara tittar på vad det stod. Är ni i Luxemburg nu, eller? Nej. Nej. Vad är vi stads? Brussel. Jag ska bara gå och tömma draken. Jag är inte med. Du. Fy fan. Sätter vi den på det? Pumpa buggy. Nu är jävla Luxemburg discovered. Suspension. Ja, hallå? Ja. Vad fan är du, Niklas? I Luxemburg, jag parkar nu. Har du något jobb då? Jag måste parkera först. Jag måste parkera. Sen du hittar något jobb, skulle vi samlas på nya stället då? Ja, det var väl Tim som hade till Clermont. Kolla, Tor. Vänta. På bakgrunden. Ja. Åh. Hallå. Ska jag ta jobbet nu, eller? Det är lastbil twerka. Ja.
Ska jag ta jobbet nu eller? Ja men vänta, nu är jag här. Kan jag få se vad jag har? Offer expires in 13 minuter. Ja, det hinner vi ju aldrig. Nej, jag skojar bara. 10 nice. Timmar. Då ska vi se. Från Luxemburg till... Marseille. Ett vanligt släp, så det ska inte vara något konstigt. Jag ska gå från Ikea detta, så det ska inte vara något konstigt. Vart skulle ni? Saint-Laurent. Clermont. Från Bryssel till Clermont. Bruxelles. Ja, jag ska ner till Marseille har jag en här. Ja, men det är ju på rätt håll ju. Jo. Jo. Vad förstår du där, Theo? Jag kör upp precis in i mig. Klok. Jag har en jävla drag i min lastbil här nu ju. Tror jag inte den som hade 4000 hästar. Ja, annars som ska till Burg. Nej, nu tar jag tagit detta. Nu kan ni bara köra efter mig. Ja, Bourget kanske det heter. Bourg. Bourgeon. Ja, det är rakt, det är rakt över motorvägen till Euro Acres. Ni kan sätta en sån. Ja. Euro Acres. Du måste sätta på helhusen igen, Danny. Vad menar du? Jag är på E4-an. Ja, men har gjort. Det har gjort. Det var Xabi som sa det. Bara. Det har jag gjort. Huken! Fick man rötta och så tar man köpa hals igenom. Hur mycket ska ni få för det där, den driven? Vad var det? 300 per kilometer. Kan inte jag bara fast travela till er då? Det kan du väl? Ja. Bryssel. Är den där? Har ni tagit den där eller? Ja, det är Bryssel, ja. Vad fan fast travelar man då? Just det, det var där. Varför finns det såna här motorer? Ingen aning. Det är väl folk som vill fuska. Det var inte ens så dyr. Nej, det precis. Det kostar lika mycket som den första. Jag drar då, Danny. Ja. Varför kan inte jag... Nej, du har inte tagit jobbet än. Nej, men om du säger där jag är så är det dit vi ska. Är grönt nu eller? Ja. Du måste så långt fram så ser man ju inte. Nu, Timma, kommer få så jävla mycket böter nu. Den motorn kommer hjälpa. Kan jag sticka emellan här? Jag var slidet inne på gasplanen. Aj, damage! Jag blir fucking påkörd här då. Oh. Ja, ja. Jo. God. Jo, jag har varit fan sidoknullad av mig. Jävligt. Du vet hur det känns. Fan. Vad var det vi skulle ha här? För Lost. Ja, det är någonting från Ikea eller något. Ja, du tror inte vi är fan på en bonagåk här. Ekres. Är det in här på Ekres? Ekres, ja. Ekres. Ungarn, Ungarn. Åh, vad gott med glass. Slår vi igång lamporna som man ser här nere. Vi har 65 000 totalt. Ja. Fröplantor. Jaha, man kan välja att köra egen trailer också när man tar sådana här jobb. Förutsatt att man har... Kul. Nu är vi i varandra. Jag är inne i din hytt. Du där då. Hallå Niklas! Hallå!
Ja, men vad fan, jag sitter i lamporna igång. Alltså, släck mig i röven. Jag fick böter av bunden. Av bunden går vi ut springas. Kör ju för fan för fort på hans mark. Hopp, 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 hopp. Sätt på lapparna. Varför har du inte på din generalväst idag, Theo? Jag glömde det. Men hämta den. Jag la ju fram den, men jag kör nu, Niklas. Han har den hem i Borrby. Är den i Borrby? Västen är i Borrby? Klart, den är i Borrby. Var har du fått den ifrån? Det är lite av en vandringsväst. Så där, som du har behållit. Alltså som man har när man är ute och vandrar. Ja, precis. Så här fickor till vattenflaskor och sånt. Jag fick ett snusdosor. Den har jag har Bulan glömt hos mig en gång. När vi festade. Men var har han fått den ifrån? Ja, han har fått den av någon annan på någon fest. För det är ju en läderväst med alltså generalsusloggan på. Precis. Så det är inte vad för skit som helst, menar jag. Det är ju en väst som heter duga. Hur fan kan man trycka på gasen här upp för backarna? Jag vill se hur fort du kan köra. Kan du prova det? Jag bara ska ut och rasta. Nej, ta böten, bara ta den. Men se hur fort du kan köra. Ja. Nej, den verkar faktiskt vara låst på 90. Nej, men det var ju skönt i alla fall. Jag kommer inte över 90. Slå av dig i inställningarna, att du inte har någon för hastighet. Ja. Men jag vill ju vara med er. Men det går lite snabbare, kom upp i maxhastighet. Ja, du stannar inte i backar i alla fall. Ja, tillflan. Du hjälpte inte ens mig, Danny hjälpte mig. Ja, men jag kunde inte. Och vad hade hänt då? Nej, jag hade dött det. Nästa bensinmack börjar jag nog tanka på också. Jag kör inte riktigt. Ja, jag vet. Sen. Men det var inte riktigt så akut. Jag tänkte jag tittar på kartan så säger att det är snart en till. Nu ska vi hålla mot Lill här, tror jag. Ja. Summer breeze! Och jag gillar Frankrike, 90 Frankrike. Och slava bachiz! Akele masil! Lahati baby! Nej, jag behöver nog inte ens stanna på nästa bensinmack. Det får bli nästa igen. Oops! Nej, var fel. Oj, jävlar! Ja, 90. Vet jag gillar inte att ligga och chansa. Man vet aldrig hur långt det är till nästa bensin. Nej, men jag har typ halvtank. Fan bygge, Danny. Ja. Vad har hänt med din mick? Va? Så ja. Vad, jag har satt 10 cm från den. Ja, märkligt. Märkligt. Det lät skit i alla fall. Det blev lite mufflat på något vis. Oj då. Kom kanske luft i hans. Det lät som när man satt ur någon i rum och någon annan. Hur långt tar ni till destinationen då? Där kommer Niklas och jag. 10 timmar nästan 10 exakt. 10 timmar. Drar igång varningsblinkersen när du ska svänga ut. Jag ville bara visa för dig att här kommer jag. Håll undan. Ja, och snabbt går det. Håll vägen fri. Ja, man kommer upp i maff och har sett ganska fort när man tusen hettar på. Fy fan, nu ligger vi här på rad och lyssnar på radio. Fy fan, vad gott. Åh. Det var inte detta jag tänkte att jag skulle ha som jobb när vi började plugga på Malmö högskola, Danny. Men det är inte fel.
Det är inte fel att sitta och köra lite digital lastbil. Look mom. Tycker din mor fortfarande synd om din sambo? Oh nej. Stackars Rebecca. Tycker synd om henne. Vill vi ha värt till eller nej? Nej. Vi ska inte av här mot Lille. Nej. Vi ska mot Paris. Sluta blinka på mig. Vad är där? Jävla idiot. Vad ser du vaken? Alltså stackars den här lilla jävla Fiaten som ligger bakom dig. Jag lyser upp jävlar upp i röven på den här. Jag kan inte se ett jävla skit. Ja, en tull här och så får man bli sakta ner förmodligen. Jajamensan. Det är det längst till höger så är det inga bommar. Bara gassa. Ja, jag är så 70 rätt igen. De var stängda, ja. Okej. Men är det en sån höger tull? Nej, där är bommar på allt. Fan. Ja, men... Kör på helvete. Gymnastik! Nu är fittan död. Oh, jävlar du. Han släppte bara igenom mig. Ja, för fan. Oh! Vad händer nu? Jag körde rätt in en jävel. Utdrar du en lastbil också? Vad gör de? Varför kör de bara in i mig? Eller vad händer? Oh jävlar. Det var du som bara plöjde för mig. Ja, men det måste ju varit någon visningsbugg ju. Jag låg ju själv liksom till vänster om en person och så här plötsligt bara boom. Helvete vad du drar i kapp, Tim. Vad hände där? Hur ser det ut för dig, Danny? Ja, du brände bara rätt in i två personer. Det håller inte rätten alltså. Jag har det på min skärm, var det inte några... Varför det... Det borde ju vara server side och inte client side på fordonen ju. Du, ta bort det där ur dashcamen, Danny, så att det inte blir någon mer skit av det. Ja. Ligga här jämsidigt med Niklas, det känns ju sådär om man säger så. Man vet ju vad som kommer hända. Man skulle ju vilja ha en ny tuta. Köpte en 11 miljoner kronors tutan eller 21 miljoner, vad fan det kostar. Du kommer att smälla snart, Niklas, om inte du skärper dig. Alltså inte bara våra fordon, utan jag kommer att kliva över till din hut och ge dig en jävel mitt på flabben. Ja, jag ska om den här nu för fan. Vad gör du? Jag sa att jag ska köra om den här jäveln. Men varför välter du mig? Vad gjorde du? Jag välter ingen. Vadå jag välter ingen? Tim ligger tvärs över vägbanan. Jo, det är med flit. Nej! Jag ska köra om. Jag sa ju det, jag ska köra om. Så du svängde bara ut? Nej, jag sa ju. Du hörde väl med på radio. Jag ska köra om här. Jag har slatt igång här alltså. Vad ska jag trycka på nu för att komma på rätt kör? Kör en auto-load eller något sånt. På saven? Ja. Ja, annars är det ju risk att du kommer en bra bit bak då. Men där är inga... Vänta. Load. Jag har dragit igång saftblandaren. Bara stå här alltså. 2051, det får duga. han jagar mig. Jag känner mig inte trygg. Här ligger det rakt i röven, Thor. Ja, du är en bit bak. Ja, det är ju åkeriets mest efterblivna förare, Niklas Udén, ja. Utan tvekan ju. Så det... du sa till mig att jag ska köra om honom, och det var liksom ingen, och sen svängde du bara rätt åt vänster. Ja, han låg ju 50 meter fram, men jag var ju tvungen att ta in i vänsterfilen. Make way! Hör man nu? Sanslöst alltså. Det är alltså en lastbil som har vält söder om Lill.
Ja, det vet jag ingenting om. Kom. Helt sanslöst. Alltså, hur långt har ni till slutdestination? 8 timmar. 8.34. Släpp i fatt mig, Niklas. Jag ska snacka med dig bara. Jag ska inte göra något. Sjuk flax också att bara min lastbil fick stryk och inte din. Ja, du, jag var jävligt nära. Jag var uppe på 2 hjul och jävla drog en grind på relingen. Ja, det borde ligga ett klipp i bland stream highlightsen där. Alltså, helvete var det... Helvete, det såg riktigt episkt ut. Jag fick slå igång helljusen direkt på med varningsblink och så saftblandaren. Alltså. Ja, det är gud. Du har lika mycket tålamod som Albert i det där spelet, Niklas. Du, tänk om Albert skulle spela det här. Han hade inte varit så efterbliven. Nej, jag tror inte det heller. Tror du inte det? Nej, han hade fast travlat av allt. Niklas. Kan man fast travla med lasten? Han lyckas hacka spelet. Surfar i menyerna bara. Så, nu är jag i Frankrike. Jag är redan här. Jag är på väg tillbaka nu. Alltså, det är en sån bra Albert. Kom in. Men Niklas, ska du joina konvojen eller? Så när han var så jävla... När han satt i Lethal Company. Och hade väntat i 3 minuter. Nej, inte ens. Ska du komma in? Nej. Oh, Carlé. Ni har väl hört den mellan Dover och Carlé, va? Oh. Mellan Dover och Carl Luft, eller? Och så Danny har den jävla vyn över axeln i sin cam. Helvete vad många tullkontor det är här. Ja, väldigt mycket. Fransosarna är helt tosiga. Jag ska bara ha pengar. Men ni förstår varför vi har miniatyren till dagens stream som vi har, va? Ja, det här var ju helt enligt manus. Det var det här manuset jag hade fått inför ikväll. Vi skulle mot Carlisle, va? Carlisle? Ja, det skulle process. Jävlar! Det var någon som höll på att göra en Oden på mig just precis nu. Just att lastbilarna bara så boom, slår in i varandra. Båda två uppe på 2 hjul och sen välter timmar. Maximal oflyt att just jag välte när jag var helt oskyldig i situationen. Jag tror Niklas kör om mig snart. Det hade varit väldigt, väldigt trevligt. Släpp inte upp honom nära dig. Nej, men jag tankar. Vilken jävla tur att du sa något. Jag såg inte att du stod där. Tjena, Tor! Ja, men Niklas, jag pallar inte på riktigt. Jag ska bara tanka. Stopp the engine. Nu kör vi. Ja, du sticker, Tor. Jag passar på. Ja, vi ses. Det hade jag så gjort. Fort går det och hastigheten bryts. Det kan jag lova. Ja, det kommer till en till tull. Kom upp i 90, kom igen. Alla de här tull, de vill bara ge mig knull. Där står han. Han har precis kommit igång. Där kör förbi här. Och han kommer ihåg att kapta i Danny. Ja, du hinner förbi en bit. Det är lugnt. Mm. Han började regna också. Och nu blixtrar det. Oj. Så jag köpte till extra försäkring på hyrbilen. Vi ska i Sälen också, det tror jag kan vara bra. Jävlar vad sen. Ja, ju. Skulle vi mot Calais? Ja. Jag har snart i kappa på jag. Var är Niklas? Vitas Paul.
Ja, men ditt jävla luder fick jag böter fortkörning. Ja, skitsamma, jag kan lägga bra. Om man fått en gul lapp är det väl, så är det funkar det väl? Ja, ja, ja. Då är det bra. Lägga. Sitter du en gul lapp för alla i rutan får man inte en till ju. Helvete vad säkert det blir när man, när det, så fort det regnar alltså. Svårstyrd som fan. Ja, ja. Det regnar inte för mig. Skönt. Då kommer du komma ikapp mig för helvete. Men det är en tull till, vad är det frågan om? Kan ni, ja, då, lägga någonting på, kan ni lägga någonting på skatten, era jävla idioter? Det är en jävla tull här också, helvete. Var ett sånt dumt jävla system i Spanien också, där vi håller till på sommaren. Vad är det så? Tull. Vad fan? Nej, men det är också så, alla kör ju på den där gamla vägen istället för att köra på den nybyggda fina motorvägen, för då måste du betala 2 euro varje gång du ska köra på av den. Så det står en jättefin motorväg som nästan inte används. Det är också jävligt korkat. Vi kör en Lyon, är det. Så det är inte första, utan det är andra. Åh, baby, jag ska lägga min Dijon i din Lyon. Tokyo drift. Det var väldigt trångt. Får man sänka axeln då, eller? Får man göra kanske? Får man bättre grip? Jävlar. Helvete. Var ni kvar nu då i tid? 6,5. 6,5, ja. 6,15. Jävlar vad man glider i kurvan när det regnar. Nu blir det bättre grepp för mig när jag sänkte ner buggen här, va? Mer det, va? Det är inte ett släp, det är en trailer. Det där är en jigg. Det där är en slottercross med jigg. En jigg i bugelé. Ixi. Konstapeln. Nu har vi en som heter konstapeln och en som heter inspektören i gilden. Här har vi konstapeln också. Konstapeln, ja. King. Han är ju till och med polis. Han var som satt och vaktade och sköp på marknad. Asså. Han de inte fick tag på till förhöret. Polisen? Nej, utan en av Jakobs kompisar. Jaha. Yeah. Hade jag visst att han var polis hade jag gått därifrån. Skulle vi mot Lille eller mot Paris? Du ska mot Dijon. Samma. Va? Yeah. Dijon-Lyon ska du med. Så det är inte första avfarten, det är andra. Oh, jävlar, då ligger en direkt efter. Kapp riktigt jävla mycket här. Det är obehagligt och så är det storm ute. Ja. Det är riktigt så skräckfilmskänsla på dig nu då. Ja, ungefär. Vad jagad. Bara ser. Blinka med helljusen, Niklas, ska jag se om jag ser dig. Ja, där ligger han där bak. Åh, fy fan vad äckligt. Och det är en sån bil, du vet, den skräckfilmsbilen. Den stora pickuppen ute på landet. Wrong turn, motherfucker. Ja. Personen här bredvid mig, han bara... We got a tail. We got a booty on our tootie. Och snart är det faktiskt en tull på vägen. Ja, för omväxlighetens skull. Omväxlighet. Det är ett ord. Det är för omväxlighetens skull alltså. Okej, vi ska köra dripcheck, mannen. Ja, den är så jävla ful den videon.
Han vill höra vad han har för kläder på sig. Och han säger bara vad allting kostar. Ja. 5000, jacka. 5000. T-shirt, 1000. Jeansen, 2000. Det är ju så när man träffar Björn i stugan. Ja, men det är så konstigt att det är en grej att skryta om ifall man har gjort en dålig affär. Om du betalar mer för exakt samma t-shirt så är du mer king för att det kostar 3000 din t-shirt. Ja. Det är sjukt. Vad är det? Det är världen. Bartofflor, 700. 17 lax mon clairoule, hörde jag en sån. Vi får in på Intersport och köpa ett par badtofflor till Björn som är bättre kvalitet, de där billigaste. Köpa ett par äkta Björndal till honom. Men det står inte rätt text på den i sån här ful font. Jag har försökt få dig, Daniel, att köpa ett par sådana från Spanien för 14 euro, men det vill du inte. Du vill ha Björndalen. Äkta Björndalen från Skopunkten. Ja, de är kastade nu, men jag köpte ett par sådana sjukt billiga, riktiga formgjutna plastsandaler som funkar skitbra. Typ 79 kronor. Jag har tre par av de minneskorna jag köpte i Spanien nu. Så mjuk sula. Oh. Moncler 17 lax. Åh, oh, en tull. Vad trevligt. Skönt. Le Havre Paris eller vi ska mot Dijon? Dijon? Nej, sen ska du mot Le Havre, ja. Le Havre. Lavre, som det heter. Ja, de skorna jag har, det är perfekta lantofflor. Gjort ett lankit på slas.gg. Mjukis-shorts, tjocktröja och ett par innetofflor. För 6000. Nej, inte mer än 399 för tofflor. Som man kan säga, innetofflor, 17 lax. Det är en fruktansvärd kultur det där. Med skryta om. Uh-oh, he's here. Vilka pengar man lägger på kläder. Jag måste sitta tyst i hytten här. Oh my god, it's Jason Bourne. Ja, oh, han går på ljud. Om du säger något så kommer man veta precis var du befinner dig. Då kommer man bara krocka dig. Det är som den filmen med Sandra Bullock. Bird Box. Ja. Yeah. Hotbox, birdbox. Hotbox, oh. Hade du velat birdboxa eller hotboxa med Sandra Bullock? Åh, vad är det? Ingenting nu längre. Kan inte ens tänka på det. Jävla kärring ju. Äcklig. Örk. Jävlar. Jag har knappt några tänder kvar ju. En platta patta. Örk. Fan. Ingen sån där big ladies. Men ni går upp, yeah. Man vill höra uppdatering. Ja, Snäcknuffar, han kommer in nu också. 7 år som medlem. Snäcknuffar, har du sett amningsvideor på Instagram senaste veckan? Alltså full blown ser man. Svara ärligt nu, Snäcknuffar. Har du sett att det har dykt upp amningsvideor? Jag tror staserna sitter och letar som en jävla galning inne på TV. Vad är de? Han varvar Instagram 3 gånger nu. Till och med avinstallerat appen alltså. Och installerat den igen. Och skaffat ett nytt konto. Får inte upp dem. Kolla, han ljuger. Han skriver nej. Alltså, Knuffar. Du är den enda som inte har fått upp det. Du vet vad det betyder? Gej! Shit, är det betyder? Att man är gej! Fuck. Skaffa bara barn som är täckmantel. Familj, hus. Ja, täckmantel. Ändå bra täckmantel. Han är gej! Fokuserar på sin politiska karriär. Han får bara massa kukväg på sig. Glöm inte att du ska ta av där till höger, Tim. Direkt efter tullen. Efter tullen, då ska jag göra höger. Men... ja, men precis. Mot Bordeaux. Ja, men exakt. Är de små får man ta dem i Bordeaux. Älskling, när ska jag få ta dig i Bordeaux? Det var så länge sedan. Jag är så jävla trött på att ta dig i Toulouse.
Vad jävla frank mitt och fin. Instagramflöde är Pokémon, Disney, Lorcana och gräsmattan. Ja, men det är inte, det är inte flödet, det är reels. Ja. Du måste in i utforska, du måste in i utforska. Discover. Men vad fan använder du? Alltså, man använder väl Instagram till för att kolla på mjukporr. Det är väl därför. Eller? Jag gillar inte den här riktningen annan som din gubbsjuka har tagit. Jag tycker du börjar bli lite äcklig faktiskt. Det är, man ser det som ett förspel innan den riktiga sajten. Ja, sen kan man kläppa frugan på arslet och sen så går man bara. Ja, men ska jag inte klicka på när Big Chested Ladies kommer upp? Eller? vad är förväntas av mig? Men jag har ju sett vilka du följer. Du följer ju bara sådana konton nu, så du har ju inget val. Ju. Jag följer. Men så jag sätter och kommenterat ibland så. You're very beautiful, I love you, I'm from Sweden. Nej, det är inte jag, det är team i vår grupp som gör det. I love you, I love you, I love you, you're very beautiful. I've never had vacation in Sweden, do you want I to come? I very love you, I very love you. Med sådana här stjärnögon-emojis. Oh, yeah. Very beautiful girl. Oh, you're so beautiful. A fortunist hip. I love you, I'm from Sweden, I love you. Nej, love fortunist. You wanna move to Sweden? Ja, men vi har koll här nere i displayen. Står det till och med på lamporna över New Orleans. Can I take care of you, I love you. New Orleans? Fan. Ja, det här är gamla Orleans, okej. Okay. Det är Fanta med Saint Laurent också. Herregud. Oh, nu är Love Bay och Nizzo inne också. Ejo. Är det Nisse? Är det Nisse med Zeta? Är det vi Nisse med Zeta? Tror jag inte. Han heter Sir Killer. Eller jag kan inte. Nisse, han heter... Nice. Olsson i... Hello, my name is Nice. It's Nils, but they call me Nice in Sweden. It's nice! Oh, håller solen på att gå upp i ryggen på oss också. El Sueco får bli lättklädda herrar. Ja, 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 ja. Det hade jag så gärna fått. Fick ni upp han än det gänget med bögar i stugan? En stuga som kastar en dildo i huvudet på. Ja, det är så jävla sjukt. Ett riktigt bögar i stugan. The gay Swedish men. Nisse och så som flattade in oss på handen. Nej, inte han. Vi tänkte på Dannys barndomskompis. Han som inte hann in på framsidan på skolfotot. Nisse Gösta Olsson. Länge sedan du snackade med honom. Ja. Bara så man kan glömma stänga av mina wipers. Nej, ja, jag ser fortfarande Niklas. Blinka igen, Niklas. Du, jag skär istället. Åh, jag släckte. Åh, fy fan vad äckligt. Riktigt scary movie. Sen bara kommer han upp bakom mig och bara slår igång helgen och bara BAM! Bländar en. Sitter man här som en vampire. Vampire. Det är så mycket W på enkel V i mitt... Nu fick man böter direkt när jag kom in här. Mötte jag honom eller är han bakom mig, jävla snuthora. Oj. Sen när Niklas kommer fram bakom mig så bara så här, 7 days. Som är sämre än dig. Va? 7 days som i The Ring. Jävlar, man kanske ska se The Ring igen. Det var ju alltså, vi har ju massa filmkvällar på oss nu. Ja. Vi vill ju inte bli sjuka. Vi kan inte vara ute och hålla på här för mycket. 2 timmar kvar. Vi får bara sitta inne på Instagram och kolla andnings. Kolla hur? Bara man inte ens skicka dem till varandra. Hon har en patta ja, nej, vi kan bara airplaya rätt upp. Vi är själva i stugan. Jag trodde vi skulle hinna söderut, men det tar lång tid att köra ner alltså. Ja. Det är långt. Det är
Spanien. Det blir inte förrän nästa onsdag vi hinner komma längre ju. Montepiler, ska vi dit? Teo, när ska du skaffa Eurotruck? Jävla jäsp. Du Teo, vi behöver ställa frågor till dig Teo om Instagram. Kan du komma in på Discord? Ja, jag har fått upp de videorna. Jag är helt nytömd nu så jag vill inte prata om det. Det är äckligt. Helvete vad han ligger och svajar här bak. Eurakers. Hej då, Rob. Hej. Hallå. Är du nytömd? Nej, det är jag inte. Nej, bra. Ja. Är du hemma? Jag är hemma. Är du förkyld? Hemma. I helvete. Du låter lite tät upp i bihålorna. Lite gå bön. Ja. No. Bihålorna. Ja, vad vill du ställa för frågor? Danny har en fråga till dig. Ja. Har du kollat reels på Instagram senaste tiden? Nej. Inte? I morse. Det är inte på senaste tiden, enligt Theo. Nej. Nej. Det har kommit en ny trend ju nu på Instagram. Asså? Ja. Att tjejer visar bopsingarna och ammar sina bebisar. Eller bebisar är det inte, det är bara dockor. Det hade du fått upp, va? Nej, det har jag faktiskt inte fått upp. Eller får vi skicka alltså några till dig? Emil, han skickar sånt att det går sexigt ju. Vadå, har du skickat till lånläggen eller? Nej, jag har bara suttit och väntat hela dagen på att någon ska... Någon annan ska jag göra det. Så det blir fritt blås sen. Det är pappa där, du sitter med mobilen och hon sitter och kollar på tv. Sitter och kollar sånt. Nej, fy fan. Sitter ungen och kollar babblarna och sitter Danny och kollar på... Bobblarna. Kan få en. Så Teo, varsågod. Nu har du en. Ja, men jag vill inte förstöra flödet. Sluta! Teo speedrunna den. Nej, jag hade skickat en till en annan igår. Jag försökte hitta det här nu också. Skickar du den i lanliga nu? Ge en radio till lanliga. Nu ja, jag gör det. För då kommer Emil börja tro att det är okej. Det kommer han börja skicka med sådana videor där tycker sådana det är något som är snyggt. Ja. Så han gjorde det, Teo. Vadå? Emil, han skickade en video på hon tjejen som bara stod och var DJ. Ja, den och stod och skumpa. Ja, just det. Han är så jävla konstig. Helt okommenterat gjorde han det ju. Så nu ligger den i lanligan. Ja, men vad fan, såg ni hennes pattar? Fan? Nej, jag tittade henne rakt in i ögonen, Niklas. Vad fan tror du? Jag tittar på tekniken. Det där var väl ingen docka? Klart det är en docka. Det var exakt den videon jag fick upp första videon jag såg. Det var exakt den. Hon med blå klänning. Hon med fina ögonen. Ja. Ja, det var väl inget annat konstigt med den videon. Alltså det ser så himla... Så jävla fabrik där de hänger ut patten på det sättet. Hon har ögonkontakt med en också. Jag måste in och kolla. Niklas kommer köra. Danny är väl inte nära Niklas nu? Ja, nej. Nej, alla. Ska vi se här. Nu har han kört automaterna i alla fall. Åh, jävlar! Hon har inte ammat en sekund i sitt liv. Nej, du. Det är som en len babyrumpa, de bröstvårtorna. Det är inte äkta det. Fan vad konstigt blev på GPSen där. Blev kladdigt på GPSen eller? Nej, men det... Hur går det i WoW då, Teo? Det går bra. Jag har inte spelat idag. Hur går det själv? Ja, men det går bra. Jag är level 36. Ja, det har du väl varit nu i 3 veckor mot. Det är bra då, så jävlar. Nej. Shit, jag ska köra av ju. Ja.
Jag sitter och stör Thor nu. Ja. Fan vad du skickar den. Skickar Daniel mer video nu. Öppnar ja. Ni... Hur många får du på raden? Brast dammen nu. Daniel börjar skicka... Kan man inte kolla Instagram Reels på bussen längre? Ja, ja. Ja, då är det ju kul. Kul. Nu återgår jag och ska gå och lägga mig och glä på Dune part 1. Ska du glägga den nu? Du, klockan är ju knappt glägedags. Du, det har varit glägedags hela dagen. Är det någon som är ute och leker i öknen? Ja. Har ni sett dem med Dune popcornshinkarna? Ja. Som de hade på premiären. Är det mask där i eller? Hejdå. Nej, men det ser ut som en hejdå. Stort rövhål. Va? Nej, men det är sån... Ja, hårpallar inte förklart. Maskamun. Maskaflad. Ja, precis. Maskamun. Med massa sådana spröt i. Det är jätteäcklig. Tentakel heter det. Jo. Nej, känns som spröt. Tentakel. Ja, Niklas, ska du prata om tentakelporn nu också då? Så vi har gjort allt på samma gång. Niklas, han är ju helt jävla... Han har sagt ord, jag sitter bara och kollar ner på mobilen. Har vi Rakels, gjort Rakels jag gjorde redan tog upp den videon, han ville att den musiken skulle gå in på hans mick. Ja. Då fick han titta upp lite i kameran bara för att visa att han är här. Jag är fan damm i fram. Micken är inte igång Niklas, så att du sitter och slår på den. Clermont-Ferrand. Det blev alldeles till sig. Nej, jag har bara 28 minuter bort. Ja, vi har precis anlänt in i byn här. Vi ska till Ica. Ska vara då mot Clermont? Helvete, denna backningen är... Inte Latchelajban. Men ja, där klarar man den. Tittar han på dig eller är det därför? Nej, jag snabbar mig nu alltså. Och vad skulle man av nu? Clermont, ja. Han var lurig den. Många videos han Danny skickar, jag ska se här. Thor öppnade... Danny skickar 4. Han har börjat öppna 3 av dem. Det är som bara går med en sån sladdrig jävla röv. Ja, det var... Jag bara tryckte. Vad sa du? Estellas treadmill och sen en W. Det är bara någon som går i ett par sådana jävla mjukisbyxor. Tänk att ha ett så jävla nischat jobb när man lägger upp sina videor. Och vad gör du? Jag går i så jävla tights. Utom när det är någon svensk hantverkartjej också ju som man följer. Så får man upp en förslagen reel på en står han där med röven vänd mot kameran och står så fixar släpa, med någonting. Släpar vägg. Klappar sin hund, böjer sig fram. Sitter vid datorn i bikini. Kontorsjobb. Står vid datorn givetvis, datorn har inte höjt skrivbordet. Jo. Hallå. Gjorde man. Oj. Hallå. Vad fan? Den kopplar bara, micken kopplar bara bort ibland. Ja, ja. Du Danny. Ja. Kör runt och så backa in hela vägen. Precis. Oh, det var en utmaning för Danny. Vad sa du? Så kan man bara lägga in den där bakåt. 2,8 miljoner kronor. Ja, men det var ju till Ikea vi skulle när vi skulle fram. Det var det jag menade. Ja, du skulle in där. Ja, det var vi jävlen rent. Ja. Nej, Danny. Fick han sån lätt som vanligt. Så, då var jag skulle ställa mitt, Danny. Ja. Fan. Vad var det här? Clermont bass. Fan, jag måste över på verkstaden. No shit, du välter ju för fan Tim. Vet du vad det sköna med det var nu? Det är ju att...
det inte var några problem för mig, för jag fick ju resetta min. Åka. Fast det är en fragile, Niklas. Jag gick upp i level nu. Mm, jag har en. Gjorde du det? Sätt den i fragile. Ja. För att jag har till Calvi ute på den här lilla ön utanför Italien. Vi ska åka... Vad som menar Ibiza? Är det kanske det? Jag vet fan vad den heter. Eller vad fan den heter. Ja, ja, fan det är tråkigt det. Nej, det var ju fan... Där. Och den ger göttebetalt 543 nej, nu ska vi säga där. 522 kronor kilometern. Eish. Bara säger jag, om vi vill åka lite färja. Färja. Ja, jag har fan inte roliga jobb alltså. Jag åker och reppar, ja. Reppar du? Malmö. Jag ska kolla också till bara vad jag har på min marknad. Mm. Jag har en 423 till Lyon. Den går norrut. Porto Vecchio. Italien. Jag har ju till Lille Elros. Där kan man sen från den jävla ön kan man åka till Italien. Man kan åka till Naples. Vi kan åka ner till Spanien. Vad fick du för din per kilometer? 522. Ska jag ställa in GPS-destinationen? Ja. Det har alla den Niklas har då en i ADR klass 6 också. Jag tror inte jag har det. Nej. Vi bad dig sätta en där. Nej. Nej, jag sa fragile, men den är fragile och ADR, det är vaccin. Men jag är bara level 9. Jag är på level 9. Den är så jävla fin. Då ska Niklas gnälla igen. Han tar den. Tar den. Jag har den annars. Clermont de Baz. Det är till Porto Vecchio istället. Nej det. Alltså inte Calvi. Men det är traktorer alltså. 11 ton traktorer. Vad fan är Porto Vecchio? Det ligger... Den norra ön längst ner sydöst. Ja, ja, men det... Är den... Det är två traktorer som måste dit, alltså. Vad får vi för det då? 400 per kilometer. Ja, men det är väl en rekord. Är den här? Då kan Niklas också vara med. Ja, men precis. Kan jag vara med då? Jag kan då. Han får lov att vara med också! Amningsmannen! Ja. Leder du oss dit? Jag trodde det var Thor som var amningsman. Nej. Jag tycker alla här har varit ganska mjölksugna. Ja. Vi följer Danny nu eller? Nej, jag ska bara kolla om det var en recruitment agency som jag har borta eller vad det var. Ni ska få se här nu, jag ska berätta för er var vi ska. Det är den som är över vägen. Vad fan står det där? Stubse eller FTA eller... Fanns det det? Jag hade en jävla grisafarmen där borta. Nos Paturages. Ja. Vart då? Alltså där österut. Bort till Nosferatu eller vad det heter. Ja, där borta. Jag lägger på lite bensin också i förebyggande syfte. Jag menar, man vill inte stå tomme. Det är genant som fan stå tomme. Ja. Genar ni också i rondellerna? Nej. Nej, Niklas. Det gör jag inte. Nej, inte jag heller. Jag såg någon annan som gjorde det. Oh! Fuck! Ja, yep. Så ja. Nej, ja. Nu fick jag böter när jag lämnade bensinen. Jag också. 9-7. Ja, kom igen. Slå över till grönt! Här har vi ju en liten grusväg. Vad fan är detta? Vad ska du nu, Niklas? Vi ska ju hitåt. Ja, men jag ska ju discovera den här jävla grusvägen. Idiot, alltså. Så
Vill han ta samma jobb som oss? Vad gör han? Vad är det första han gör, Theo? Stör. Kör åt andra hållet. Kör som en knaka. Men jag ska ju discover the way. Släpp förbi mig. De står still där, det är lugnt. Hallå boys. Det är bra tryck på min genom rondellerna, du. Det är bra tryck i psykedeljorna. Fy fan, 1000 hästar ska ni ha på motorn, sen är fan nej. Gay. Alltså det är fan gay. Nej, jag kör bara äkta Volvo-motor. Så är det bara sträcker sig också. Volvo-motor. Det är bara äkta Volvo-motor. Ja, men till Italien då. DLC Italien. Det är ganska bra för oss. Tack till alla som har giftat medlemmar. Bland annat Bresen, minns jag. Nameless har dratt in en donation. Mackan dratt in donation. Det är ni som gör det möjligt så vi kan köpa fina DLCs och utforska Europa. Ja, fy fan. Åh, jävlar. Ja, vad händer här? Jag vet inte. Så bland annat en fil och bromsar den jävlar. Sitter ni fast? Nej, men de kör som... Kör om dem, Niklas. Visa om man gör. Ja. Om det är någon som kan köra effektivt så är det Niklas. Tack. Han må vara en kuk, men snabbt går det. Ja, det har man ju hört. Jag lägger mig in bakom den här. Jävlar, pallnitar de här. Niklas, nu är vi nås Pastures. Jag kör in och tar jobb och börjar rulla mot Italien. För det är långt före. Hinner man tanka sen också? Ska vi inte sen? Det ska vara otankad innan du kommer in och kopplar på traktorerna. Får man inte åka lite färja på ditt jobb också? Jo, färja över till öen. Färja. Sparma på färjan. Jävlar, nu kommer... Danny ska lägga lite sparma i färjan när han ska måla om huset. Du kan få en sån egen nyans. Lite ljusare. Glasyr. Ja. Pastell. Torpastell. Det var rött. Torpastell, sa du så? Toren har sån falu-rövfärg i sin. Falu-rövfärg. Vad fan ska de med traktorer på den jävla ön till? 8 traktorer. Dessutom. Ja. Jag accepterar jobbet nu. Jag har tagit det nu så ni kan... Jag har också tagit det. Jag har också tagit det. Så ni inte missar det. Jag ska ta det. Jag måste slå igång lamporna. Vad fan stod skitet? Jag har mitt skit här. Tror du skulle smälla? Nej. Ja, det är så jävla läskämda alltså. Fy. What the fuck? Ew, Tim! Stolpen! Det var ingenting som hände där. Jag tog också stolpen. Ja, den var styv du. Ja, den var fan rätt vad den skulle mara. Oj jävlar. Jag började ratta på fel håll. Rattarna på ryggen. Fel håll, jag får fan. Håll ungen. Undan eller väck. Nej, för fan en liten plog också på. Har du sett det, Danny? Ja, Danny. Håll undan. Håll undan eller väck. Håll väg, fru. För här kommer vi. Wow. Att är redo att lägga av en bön. För vi är norra Upplands A-traktor mafia. Oh, jävlar, mitt spel lägger det till. Vad är det? Har du lagat det till för mig också här nere, nedanför?
Bongården. Håll vägen fri för här kommer vi. Bonergården. Jo jävlar, vad satte sig en skylt i bakhjulen på Niklas trailer. Jag tog med mig den jävla skylten. Den ska med. Jag ska till Italien. Det är 19 timmar körning. Nej, det är det inte. Åh, oh, fy fan. Det är farja också. Ja, det är farjan. Jag glömmer inte det. Det är farja. Det måste i alla fall vara en 10 timmar när jag är dit. Nej, det tror jag inte. Det förra jobbet vi hade var typ 10 timmar. Blanda inte in mig i Niklas jävla körning. Jävlar vad Gerardos jobbar här inne i min hytt alltså. Jävlar vad den gungar här. Gyrados. Position stängd, vad händer då? Det kan inte ha varit en trevlig historia det. Minus några hundralappar. Ja, det var inte roligt att säga. Så kan det gå med Algo Trading Bots också. Ja, just det. Ja, varje position är inte vinst, men man får försöka zooma ut sitt tänkande och tänka på långa loppet. Think of the long lop. It ain't a marathon. It's no sprint, it's a marathon, som man brukar säga. It's no sprint. Tryck på 8, Danny. 8. Oh! Oh shit! Jävlar vad vackert det såg ut när jag låg så bakom Niklas. Oh. Just den vinkel som kom just där alltså. Jag måste bara in här Niklas. Alltså, tanka, det lyser och blinkar för mig här nu. Du ska tanka. Du blinkar ju vänster, höger, nej vänster hela tiden för mig. Nej men det där är varning, den finns på din också. Att han varnar på det viset. Ja, den var på det viset, vet du. Åh, ja. Nej, det tror jag inte på, mannen. Du kan ju säga, det blev fel, Niklas. Jag ber om ursäkt. Prova det en gång. Se hur det känns. Herregud. En kille som inte har bett om ursäkt denna gång i sitt liv. Byter samtalsämnena. Nej, du, jag... Tystnar mitt i ett argument. Jag har inget att be om ursäkt om. Ingenting att be om ursäkt. Ja, alltså hon ville jag ska be om ursäkt där hemma, men jag sa det, alltså ja. Varför ska man be om ursäkt om man aldrig har fel? Ja, exakt. Jag visste absolut, jag kan be om ursäkt bara för så du får se hur det känns, men egentligen medlar man har fel ju. Hur är det? Ja. Niklas gaslampan. Nej. White Nightless, fortfarande det bästa smeknamnet du har kläckt ur dig. Ja, fy fan, det sa jag bra. Nej, det var faktiskt jag som sa det, Tim. Klipper bort när Thor säger det, textar mig själv. Jag blev textad. Spelar in. Du vet hur han spelar är, Thor han är sådär. Jag vet att han är så, Niklas. Ja, just det. Jag lägger på en voiceover i efterhand. Har kvar spelljudet i menyn. Ja. Och sen så tar jag skratten som Thor egentligen fick. Ja. Ja. Ja, det är rimligt. Det är väldigt enkelt gjort. Alltså, man kan bli hur tajt och rolig som helst om man sitter och redigerar i efterhand. Alltså, det kan jag säga. Ja, det har blivit rätt tajt och träningen alltså då. Du, skojar inte. Jag ska gå runt utan tröja nu i stugan bara för att bjuda igen till Niklas som tack. Det var det. Carl sa att han skulle göra detta året, så kom han dit och så bara... Jaha. Det var degast jag sett. Bara, ja. Fan, är det någon som... Ja, en överjäst pizzadeg, tänkte jag. Han har tränat år. Men han tränar väl jättehårt, sen träffar han en tjej ett par månader lite för tidigt inför stugan. Fan, den du, när hon gick runt där och fönstershoppade och såg Carl, bara, oh jävlar, tränad, rippat snubbe. Vad gör han nu? Sitter och målar figurer vid köksbordet? Ja. Hans rygg är 90 grader nu, så jävla sick. Sitter och pratar om Osher och Warhammer. Hon bara, vad fan var det som hände? Han var så trevlig i somras, men nu sitter han, målar, det här är orkgrön.
Och blod blandar man. Blandar man den här med detta ser ut som blod. Jävlar. Vilka trevliga vägar. Ja, här blev vart det smalt här längs baren ju. Fan vad trevligt nu när man sitter och har trucksboken uppe och bara ser samma ställe. Att jobben tickar in, ja. Samma, jag har sedan den uppe här. Fan vad gott sen att se företagssammanställningen sen. Alltså jag vill bara ha min skärm så jag kan se data. Du ska ha ska du dubbla skärmar? Jag ska dubbla skärmar. Du köpte alltså 32 tums för att ha dubbel. Ja. 232. Åh jävlar. Vad har jag, 27? Det är väl men klart, är, du kan inte, är... du har ingen objektiv syn på det här. Vad har du din TV? 45? Eller vad har du, sitter du framför? 43? Ja, 60 hertzar. Varför tar du i så mycket, Tim? Överdriva. Salta bara. Det första, där var en gubbe som gick med en rullebör. Jag har inte sett någon människa innan. Med rollerblades. Men du, Tim. Det blir vertikal stäckning också. På höjden. Ja, har min vänstra är ju på vertikalen. Ja, men detta, alltså detta, nu ska de två stycken ovanför varandra. Ja, men nu kommer du få så ont i nacken hela tiden. Nej. Ja, det där är inte lönt. Jag är inte så. Nej. Nej. Nej, just det. Nej, Niklas, hur ska jag ha dem? Ja, du ska väl ha en vertikalare på höger eller vänster? Vertikalsidan. Varför det? Så du ser ut som en programmer, så du ser ut som en riktig utvecklare. Så du ser ut som en riktig ork. Enda koda jag har hållit på med när man tar på trä som man har ett hull i. Vad fan är det för en liten ork? Oh, jävlar. Vilka här jävla vägar. Gör det långsamt, 50 år sedan. Ja. Ta upp din mobil sen så man får en POV. På hur det ser ut när du sitter och spelar. Alltså 05, alltså 05, fattar du? Ja. 05. Här och nu. Ni vet jag lägger upp på vår Instagram story nu. Så ni kan se. Arjas ganska man heter vi där. Det här är det jag ser alltså. Nu ska ni få se. Bara dra in till sidan här. Jim, så har det mysigt. Jag är lite sugen på att se hur Thor har det. Mycket sladdar. Ja, men annars inte så farligt. Det är ju rattsladdar och grejer. Ja, men det är rattsladdar. Webbkameran som inkopplar på framsidan. Tims POV skrev jag nu. Gå in på vår Instagram. Instagram.com/arjaskanskaman. Eller söker ni bara arjaskanskaman så kan ni se vad jag ser. Och vad Danny ser. Mm. Exakt nu under ta. Streamen. Andra hållet Thor, stående. Stående? Och så 05-an. Ja. Med rätten i bild så. Ja, och så skickar du den till mig på Discord. Lägg upp Thors point of view också. Ja. Så för, kan vi se på alla fyras kanske? Jag får ta en ny nästa gång. Om du vill. Vad fan har vi? Dör. Nej, fuck. Jag sitter man här och kollar mobilen när man kör lite bra. Vad är du? Hej, tack. Ja, nej, jag måste. Men alltså, jag har så jävla brett här så att jag... Du har ingen 05 på din mobil heller. Nej, det har jag inte. Vad ska du? Bara Tims POV? Ja, du kollar på story innan du lägger upp den. Kan du matcha lite vad man använder för typsnitt, menar jag. Jag tror ni får en liggande av mig. På en plats annars. Nej, jag får inte. Vad är din sambo ta en bild med sin mobiltelefon? Har väl ni om vad du har? Jag får inte åt den storyn. Ja, det sa du något. Jag har så. Lite chipslinsvarning på din bild, Theo. Men jag vet inte om det är mörkt. Det är lite shiny. Vänta lite. Jag ska. Så som vi kallar den för en empty lens. För att det är en person som heter empty efternamn. Som har väldigt chipslins. Och alltid haft
sen jag lärde känna honom. Lär inte lämt. Shit, du måste kunna. Så nu får ni gå in och följa oss på Instagram. Ska jag ta en ny eller har du redan lagt ut dem? Nej, det är bra så. Arias ganska man heter vi. In och klick på follow. Vi ska upp till 40 000 följare på Instagram. Yeah! Då kan du bara skicka den från Karin på Facebook typ, Niklas. Ja. Yeah. Men läs inte vad vi har skrivit innan för det är faktiskt privatchatt. Vad var det Ted sa till Karin? Bonka bonka. Bonka bonka. Balla balla. Samtidigt som han tog henne där, va? Nej, men. På köttet. De två. Bonka bonka, sa han. Som pappa la honom. Balla balla. Är det Niklas som bara ställt sig här? Innan rondellen och sitter och... Jag tar ju bilder ju. Ja, jag tar ju bilder. Ja. Är det totalt stopp? Ja. Var landade Niklas bilden? I mappen som heter Bonka Bonka. Jag just det, Bonka Bonka-chatten. Jajamän. Som jag har här med Karin och Rebecca och några till. Bonka Bonka. Jävlar, nu har hon andningsfrön börjat följa mig. Du har kommenterat så mycket. Hon bara, hello Danny, how are you today? How is your family? Oj jävlar vad porrigt det ser ut med den när man zoomar ut sådär alltså. Åh! Oh! Ja. Oh, det kunde gå till där var en... Det ser ut som att din mick tittar på mig med väldigt, väldigt kåt. Ja men det är så det ser ut. Att, det ser ut som att... Det är det what she sees när man står och har stånd i duschen bredvid henne. Ja men det är så det ser ut. Jag var tvungen att vinkla, alltså om den var här där jag har den, då var den ju liksom... Den var, såg ut att väga 7 kilo, fan. Jag vill bara veta hur en mikrofon ser ut som har en kåt blick. Ja, den stirrar du, ner en. På Instagram snart. Jag refreshar. Det ser ut som att den är redo att spotta på mig. Är det någon mod som kan dra länken? Instagram.com/arjaskanskaman i chatten. Sen hur vi har det. Man bara har en skärm så måste man ju lösa det. Den fick jag av Samsung när jag köpte min TV. Ja, grattis, gratulerar. Får man gratulera. Samsung bara huttar grejer efter en. Helt underbart. Alltså, Jarn, fru Kina. Vad sjukt att han skrev det. Det var så tydligt norrländs också. Kilo. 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 Den bara sitter där nere och stirrar på en, ja. Oh, lade du oss upp en, Daniela? Jajamän. Är du nyfiken på att se hur du har det? Nej, jag vet hur du har det. Men ändå, det kan vara kul att se. Skulle vi inte... Jag håller med, det var en väldigt, väldigt kul mikrofon. Är det bara jag eller har Fexes? Han har blivit rätt slappt det senaste, va? Vad då? Slapp vart då? Ja, men nu kunde han inte ens skicka en länk ordentligt här. Ha du, Tim! Lisette Logistics. Körde förbi mig precis. Fick man fantasi? Åh, nu krockar de här, helvete! Han sitter och spelar WoW. Jag var inte ens inblandad i den krocken. Han sitter och spelar WoW med fiske säkert. Han har inte tid att hålla på med några jävla länkar. Nej, fan, det är glegas här nu. Du ska skriva https://. www. Det var sämsta länken jag, alltså jag sett. Och du ska ha en sån... skiftnyckel framför namnet. Strippa titeln. Vad var det jag skulle säga? Jo, på TV4 så kör de en sån här, va? Vill du göra reklam i TV4? Ja, den är deppig att säga. För att då vet man att det går riktigt trögt. Åh, nej, har det gått så långt för dem nu? Ja, men det är till salu väl?
Och sen så kommer det upp en adress. Man ska gå in på commercial.tv4.se. Och så säger de: vill du synas i TV4? Gå in på TV4 Commercial. Då säger jag fel saker. De bara säger det i helt fel ordning. Det är som den www/gg. Yeah. Men det är ju deppigt att se. Alltså, när vi tittade på Bäst i test under den tidslotten, så kör de: vill du synas inför 100 000 tittare? Yeah, då... Gå in. Alltså det kommer en sån, alltså det är typ 20 sekunder lång slott också. De har inte, får inte sålt sina reklamspottar. Jag trodde bara det var på morgonkvisten de körde den. Nej, de körde ju den under hela dagen. Ja, alltså ja, de har inte sålt sina slottar. Det går riktigt trögt, måste det göra. Ja, det är ju det. Jag ser tiderna nu ju en massa. Lyckades Fexet skicka länk nu som funkar till vår Instagram? Nej, Ramis gjorde det först. Ja. Ja, det är, ska man ha få någonting gjort så får man be Mackan alltså. Mahmoud Yanish. Sorry Fexet, du får träna på att spela Hunter istället. Tänk sen när vi ska köra bilspel med Niklas och Thor. Niklas sitter med en farming simrat och försöker sätta tid på att sätta korsen. Sitter och växlar med den här jävla minispaken. Ja, men den är ju klockren för dig. Det är sådana. Sekventiell växel. Ja, men du, det är ganska mycket give. Det är mycket travel in här. Du får sätta lite gummiband runt den så den blir lite tajtare. Ja. Skruva av den och dra lite i fjädern. Jag hoppas att... hoppas att Predator Cup blir år igen så att man har någonting att träna inför. Ja. Fy fan, man kommer att vinna nu. Jag ska bli bättre än Danny, det är mitt mål. Ah, fy fan, det känns, det är så jävla roligt alltså. Bara hitta de mini millisekunderna. Ja, vad ja, genar du över där? Ja, där kan man bara köra rätt fram. Är vi snart på terminalen? Du frågade om man ska in och vända i Marseille, för det var lite frågetecken. Jag ska nog göra det. Marseille? Så du kan fast-travla där, Theo? Nej, men jag tänkte om det är någon lastbilshandlar. Ska du in i Marseille nu? Nu är jag in i Marseille. I Marsupial. Oh, nice. När ska man byta däck då? Mina var 23% worn. Worn? Out of a clock. 23. När är det dags att byta då? Folk i chatten som vet. 25. Kommer fan ta med tempo. Jag vill inte vara sämre. Jävla snygga däck du har, Thor. Det där var inte dumt att måla dem på sidan, du. Nej, du. En visst. Penna. 10 minuter och en tokpenna. Men det är ju DLC också han har lagt på den, ju. Ja, det kan du göra. Du är väl också ett jävla DLC. DLC Hewood. Jag hade en kille som i högstadiet som gick i min klass. Han var ju DLC. Han var rent DLC, alltså. Down with the kids. Han fick inte någonting gjort. Satt bara åt suddgummi och skakade i benet. Oh. Rent DLC. Suddgummi. Gick du i skolan ihop med Albert eller? Har du sett Alberts parkourvideo från Dalby? Nej. Va? Vad är det här? Jag vet att de har åkt väck från YouTube eftersom någon upptäckte att de fanns. Ah, men jag vet att jag hann få med en i en CS-video en gång. Oh. De är bara olistade. Det när, vi imiterade, när vi imiterade Albert. Fuck you, mamma! Mm. Så är det sån video där Albert är 12 och 13 och springer på något hustak i Dalby. Ja. Jävlar. Fan. Det är ju rätt rakt in i karaktär. Att han är på med parkour. Mamma, jag vill inte gå på fotboll för det är lagsport. Jag ska ha parkour med Tommy. Mamma, håll käften!
Rakt genom tullen bara. Ja. Marzillier. Marzillier. So yeah. Tzatziki. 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 Ja. Tzatziki. Något liknande, ja. Men det är så väldigt uppenbart att han sa det för att han ville ha den reaktionen. Som den med crocheting och knitting. Ja, så den var festlig. Där var väldigt många bara gömda easter eggs i den stickningsvideon. I've been a knitter for... Yeah, but I'm, now I'm crocheting instead. Ah, där är Alex Boman också ju. Kolla vilket vackert slaskmärk han har bakom sitt namn. Alexander på Gud, han är inte medlem längre. Han kommer att lämna oss på Discord nu. Han kommer bara vara medlem om vi går i mål i Mora. Ja, exakt. Då har ju Gud lovat att stå och sjunga All the other kids feed a pampara kid. Så vi ska spurta sista vägen in. Vi måste ju ha också en riktig jävla speciell grej i målgången alltså. Riktigt pompa och ståt när det kommer in. Ja, helikopter som flyger. Ja, men ni kan få se på en riktigt trött spurt från oss båda. Där 200 meter kvar så tittar vi på varandra, så nickar vi. Nu kör vi och så spurtar vi allt vad vi kan. Kommer i mål så. Ramlar ihop. Niklas missar målgången. Ah, sorry. Ja, sorry grabbar, skitsamma. Ni får gå in och köpa det här pressfotopaketet för 400 så ni kan få en stillbild på när ni gick i mål i alla fall. Mamma, avslutar bara med den stillbilden. Ja. Vi gick i mål, hurra! Och jag gör inte ens en liten lätt inzoomning på den och lägger på musik. Så det är bara den bilden med så svarta kanter och sånt. Ja, fy fan. Alltså det är ju... Det är en, absolut ett orosmoment där, att man faktiskt ska hinna fram. Fan. Åh, oh, nej. Ja, men jag har ingen jävla... Alltså, det måste vara för tjockt med folk, för fan. Inte det, pigga man. Tror du inte? Sitter alla på afterskin då, eller? Alltså, yeah. absolut tidigast vi kommer med att lägga efter 9 timmar. Mm. Så då har ju ändå många gått i mål. Ja. Och det mesta, alltså all press är ju borta liksom. För de gör ju bara det... på proffsen liksom. Ja, men alltså det är en jävla massa hangarounds där. Ja, det är anhöriga. Det tar så jävla lång tid att rensa vägarna för att det är så jävla dåliga vägar. Och att... Jag förutspår och sånt. Vi får se. Ja, ja, boys. Är det färjedags? Det är färgdags. Glöm inte att ta den här lilla filmikonen när ni ändå är här. Vad är det? Fotograf? Var ska man köra då? Ja, det är precis innan du kör på färgen. Så är det en liten filmkamera. Så bara stannar du där, stänger av lastbilen, tryck på enter, sen kan du skippa den. Men jag tänker att det är säkert en achievement eller något easter egg om man tar tillräckligt många sådana. Hur fan kan ni ligga så långt framför? Ja, just det, jag fotade på Instagram. Ja. Det var ju smart att göra det. Vart fan ska vi nu? Vi ska inte till Barcelona. Det är en sak som är säker alltså. Barceloniada. Ja, vart fan ska vi ens? Vi ska till... Och sen är det bara rätt av färjan. Vilken ort var det, Tore? Den nedersta. Inte Barcelona. Nej, Barcelona ska vi ska inte till dig. Vi ska till Örjum. Skulle man ställa sig i kamerakonen? Ja, så bara stänga av lastbilen och trycka enter, sen kan du bara skippa den. Men jag tänker att det kan vara kul att ta dem när de är så nära. Sen är det bara rätt på färjan, rätt över 14 timmar färja. Sen är det 5 minuter till... Vad vackert, det blir jättevackert. Det blir lite filmiskt faktiskt. Det tycker jag nu du ska titta på när du håller i streamen. Ja. Jävligt vackert. Welcome to Marseille. Marseille. Mahmoud Elik. Och jävla kom din bil i förgrunden också. Marseille. Står man.
Med lastbilen. Ja, det var fint. Men det här blev ju en perfekt körning. Mm, den var inte dum då. Vilken lastbils. Traktorlastbilskörning. Mycket nöjd med mitt val av radiostation också. Det har känts kanon hela kvällen här. Vi skulle till Porto Viejo. Japp. Eller... Se till att trycka på like nu allihopa. Preliminera. Det kommer komma en riktigt frustrerande video från när vi spelar Escape the Backrooms. För sista gången. Har vi kommit överens om det nu? Ja, men jag har fått tips nu på bra spel. Ja, tack. Som har bra betyg, som är början till slut. Som är det vi ska spela om vi ska spela in ett skräckspel. Sen får ni checka in Algo Trading Bots också. Jajamän. Länkar i beskrivningen. Prova om ni vill. Ha så kul. Och sen får ni skriva lycka till i Vasaloppet. För nu hörs vi inte förrän efter. Vi har kört. Och det blir på söndag 8:00. Det är in på vår Discord om ni vill följa oss där. Eller så följer ni oss bara på Instagram. Så får ni all info ni behöver. Oh yeah. När det gäller våra startnummer och allt sånt där. Ja, det är till och med en liten länk som man kan hoppa här, in. Här gullet! Lilla tjocka bollen! Så det är perfekt. Kom igen, Theo. Ja. Åh, vad fint det ser ut nu. Tänk att vi går med på 6 timmar, Danny. Att vi är så, vi bara blir helt förvånade över hur tränade vi är. Ja. Men det här var ju bara lätt. Helvete. Aha, vart skulle vi? Porto Viejo skulle vi för fan. Ja, ja Tore. Level 14. Kommer jag bana nu, Tore. Stå jag inte här, du vet hur störigt det är. Jag har 2 skill points att sätta som jag inte. Ja, men akta dig. Skryt. Åh nej, vart jag stressad. Fan, de här färgerna, de gick tätt in på 14 timmars resa som bara... Mm, rätt upp på närvaron. Jag kom 10 minuter efter det. Det var inte dumt. Vet du en annan lucka? Jag skulle längst in här. Where do you need it? Boss. Bossman, bossman, ejo! Ora, ora, hej! Charas, charas, nej! Hej, gullet! Lilla tjockanbollan! Orale! Jävla! Fy fan, skilled worker, level 14. Ja, jag vet inte vad vi ska sätta... Mm. Kanske en long distance. Ja, jag vet inte riktigt. Vi får spara lite. Alltså, de ADR är ju regel jävligt bra betalt. Så jag vet inte om man skulle börja sätta några sådana. Mm. För de absolut dyraste jag har haft är ju sådana här vaccin. Ja. ADR låter inte dumt faktiskt. Nej, men vi ska ju inte, vi ska kunna ta så att Niklas kan vara med också, tänker jag. Ja. Så att... Man kanske skulle tagit en just in time. Mm. Jag vill lite mer betalt. 3% extra och 5% på brottskande. Ja, precis. Ja, det får vi ha till nästa gång. Ja. Yeah. Vi tackar för ikväll. Stäng ja, det gör tack så mycket. Mm. Tack. Tack.
Tack. Hej. Gud, välkommen tillbaka som medlem. Hej då allesammans.